Nej, men hårtråkigt. Ja men vadå? hårtråkigt. Ja. Nu är du live tydligen. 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 En tittare, jag tror William redan. Du kan väl säga hej till William innan Ja, han hej säger hej. William. Han har Han redan skrev hej. skrivit. Ja, han skrev hej då. Jaha, hej då Fanny. Åh, Jag gud vad han är snabb på mår att skriva. bra, Så tack. bara. Hur mår du själv? Ja, han är jättesnabb. Ja, men, han är som min syster på tangentbord eller på telefon. Man bara ser fingrarna fladdrar och det blir mer ord och meningar. Och man får hjärnblödning. Oj då. Hjärningen är information i halsen. I halsen, ja. Fast det, ja. Ja, det låter inte. Wow, du hittade någonting stort. Ja, jag vet. Vadå då? Jag läste det och så, wow, du hittade någonting. Passa. Oj, oh, vilket snyggt hopp. Nej. Du flög i luften. Jag tror inte hästar kan flyga. Nej, jag tror inte det jag heller. Det fick vi ju reda på nu. Jag ska ta ut min kråka i alla fall. Men... Eller min fiskmås. Men... Jag hade bara hämta en väska först. Va? Ja, jag har en fiskmås som jag kan sätta i en väska. Det där är ju frågeri. Nej, man kan ju släppa ut den så den får flyga. Det är ett husdjur. Du tar en ryggsäck och stoppar ner en katt i och drar igen dragkedjan och går ut på skan. Ja, då lever inte katten sen. Men det var en annan sak. Fiskmåsen då? Ja, men den sitter ju ovanpå väskan ju. Jaha. Den sitter inte i väskan som är väskan stängd. Den sitter på väskan. Och så får den flyga när den vill. Nej, men fast den sitter ju typ i väskan. Men jag ska prata med den här hästen. Prata med hästen. Aj, så du vill ha ett äpple för 800, 700. Det får äpple vi vänta. 800 kronor. Ja. En smak för får vänta. Trend. Trevligt. Jag ser bara att det är en, ja. Men jag har satt i två. Lost. Vad har ni gjort idag då? Ja. Ja. Ingenting roligt i alla fall. Var i vaken, somnat och vaknat och... Ja, det låter som mig ungefär. Jag kom hem från skolan och lite senare. Du somnade ju från skolan. Ja. Jag hörde det. Du somnade hemma, du vaknade hemma, du somnade på skolan, du vaknade på skolan, du åkte nej. Hem från skolan. Nej, nej, inte riktigt så. Jag var ju med Nora emellan också. Ja, då sov du inte. Nej. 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 Trevligt. Det låter roligt, William. Vad gör man då, om jag får fråga? Om man gymmar? Nej, gymnasievecka. Mässa, stod det. Ja, man är och kollar på gymnasium. Ja, okej. Var inte du det? Nej. Så du var inte och kollade runt på olika gymnasium? Nej, jag fick mitt och det var bra med det. Du bara fick det på posten? Ja, ungefär. Som en lön. Nej, fast det var ingen lön. Nej, det var mer en räkning. Kände jag. Det är mer ett helvete. Ungefär, ja. Ja. Det är snart mat, ja men jag är inte hungrig. Har hunden fått någon mat, frågan? Ja. Och ja, det har du hörde, det är snart mat. Nej, jag har redan ätit solen. Har du ätit middag redan? Ja. Jag har inte ätit någonting idag, så då vart det så. Ja, du. Ja. Vad är skillnaden mellan kycklingburgare och hamburgare? Det är kyckling. Ja, det ena är kyckling. Ja. Ja, men... Och det är mycket godare också. Ja, jag har inte ätit en kycklingburgare. Det är gott. Mycket. Mina föräldrar frågade om du ska ha kycklingburgare eller hamburgare. Ja, det. Jag vet inte, det är sån här torr jävla kyckling. Det är inte som en hamburgare att den är lite... Blöd. Nej, den är ju friterad. Kycklingarna. Stoppa ner den här kycklingen. Men! Nej. En död kyckling. Nej. Du, kycklingar kan ju springa. Om du kapar av en kycklings huvud så fortsätter kroppen att springa. Jo, men ändå. Det har någon testat. Ja, inte jag i alla fall. Nej. Nej. Skulle du vilja? Nej. Är inte jag så elak? Nej. Nej. Till den jag. Asså. Ja. Åh, trevligt. Ja.
Nu går det bra, ja. Va? Nu går det bra, ja. Va? Men då går det bra. Men. Vad händer? Är det en vägg här, eller vad? Det är en hitbox. Ja, då hoppar jag rakt igenom hitboxen, för man ska inte kunna vara på den här båten i sådana fall. Okej, man kan det. Och så kollar på gymnasiet. Ja, jag kollar på gymnasiet. Ja, jag såg det. Jag kollar på gymnasiet när jag gick 8. Men alltså. Jag slutar låta. Nej, inte datorn ska sluta låta. Det går ingen bra för mig. Men. Du rör du. Men hästen hoppar för fasen. Så, tack. Ta det lugnt. Ja då. Lugn. Ja då. Och så blir du stressad istället. Mina föräldrar och jag ska gå på yoga med min syster. På... Jag sa, jag kommer inte klara att sitta där i ens en sekund. Fast du gör ju saker. Ja, men jag måste röra på mig. Jag kan inte... Ja, det gör du när du har yoga. Jag kan inte bara sitta långsamt. Still och bara stirra och bara... Ja, men bara på sig så sakta. Det sitter inte... Nej, men... Fick jag seriöst en hatt? Ja, vadå? Herregud. Vad var det? Jag fick en hatt. Alltså... Lugn. Lugn. Gud, vad det värsta jag sett. Var du irriterad? Ja. Ja, lugn. Det är inte mitt fel. Nej, jag vet, men lugn. Ja, ja. Man märkte liksom hur fort iriskan bara... Ja, det gör det. Nu för tillfället. Jag ska veta hur arg jag var på Rasmus. Jag har hållit på slottan typ 4 gånger. Jag trodde det inte var så illa. Du, det här är lite jämfört med hur det brukar vara. Alltså jag har sagt det till mamma, när jag har det här, så alltså, du får inte prata med mig. Prata inte med mig. Ingen får prata med mig. Jag sitter på mitt rum hela dagarna för att jag är så jävla elak. Jag törs inte gå ut, för att alltså ser jag en främmande människa, då skriker jag åt den också. Det går inte. Jag är hemskt. Skriker mig? Nej, men... Nej, var glad för det. Åt mig får du gärna skrika. Nej, jag har inte lust att skrika på någon mer folk. Han skriker på mamma hela dagen. Och så förstår borde ju gå på yoga. Nej, då blir jag arg på yogamattan. Yogamattan? Ja, eller läraren eller någonting. Då ska du träffa min syster när hon blir sådär. Och helvete, vad det flyger grejer. Ja, det är inte lätt, ska jag säga det. Nej, det låter inte som det. Nej, det är som hela jordens undergång alltså. Det är fan. Ja, inte direkt. Ni får panik av att jorden håller på att smälta av solen. Nej, men nog har det där nästan lika sak. Så att, lika det är som att, nej men samma sak. Ja, jag vet. Ja. Lugn. Ja, ja. Låt som du rätt för mig för att jag blir arg. Men jag måste få dig lugn. Ja, ja. Ja, jag är lugn. Nästa. Så kommer Rasmus. Lugn. Va? Jag tar hand om Rasmus. Vad är det? Jag tar hand om Rasmus. Hej. Jag spelar, ser du. Ja. Så, vänta, kan du göra så att han hör mig? Nej, jag kör inte Minecraft, jag är live. Hallå? Ja. Gör så han hör mig. Varför då? Du får inte höra. Oh, här, Rolf vill säga någonting. Här, han vill säga någonting som inte jag får höra. Gå upp. Ja, men det där hörde jag ju. Ja, men vad fan. Alltså. Ja, men jag... Ja, men du skrek ju så fruktansvärt. Nej. Nu är jag negativ, förlåt. Nej. Gud. Jo. Skrek jag med jag bara, gå upp. Du skriker, eller skriker jag normalt? Ja, vad tror du att hon är? Nej. Skriker jag naturligt, normalt? Skriker normalt? Ja, men skriker jag nu normalt? När jag pratar? Nej. Okej. Okay. Trodde det var så att jag skrek hela tiden och jag tyckte själv att jag inte hörde mig själv. Ja, nej, nej. Ja. Nej. Ja, så är det. Nej, så är det. Nej. Ja. Nej. Nej, det är nej, ja. Du sa ja som att det var fel och så sen bara nej. Jag vet inte själv vad jag säger. Och det är en gul rosett här.
Ja, fråga inte. Lugn! Jag är lugn! Du. Det blir ju helt Kanske ska sitta tyst här lite. Ja. Okej. Ja, inte du, utan jag ska göra det. Ja, men jag sa att jag frågade, ska jaha, jag kanske nej, nej, ja, nej, jag trodde du sa att jag skulle vara tyst, det hade varit bättre. Nej. Just nu för tillfället, nu är det illa. Jag fick en hand. Du är inte lätt, ska jag säga det. Du är inte lätt, nej, jag är inte lätt. Oj, oj, oj. Har du skriker på Nora då? Nej, inte. Jo, kanske. Utan att jag tänkt på det. Skrik på mig istället. Varför då? Jag har inte lust att skrika på någon, men nu får det jävla USB-t dra åt helvete. Antas. Gud. Aggressiv. Ja, men, välkommen till klubb. Om du blir arg så skriv till mig. Men ska jag skriva istället för att prata? Ja, ta ut dina aggressioner. Tjena Rasmus. Ta ut dina aggressioner på mig istället. Jag vet inte vart du är, Rasmus. Nej, jag tänker inte göra det. Varför då? För att jag vill inte det. Gör det. Nej. Jo. Nej. Jag tar inte illa upp. Nej, men jag gör. Varför då? För att jag vill inte vara elak mot dig. Du är inte elak mot mig. Jo. Kan skriva jag skriker vad du vill. Åt dig så blir jag inte elak. Jo. För jag vet att ingen. Jag vet att du inte menar det i alla fall. Nej, men... Det känns så för mig. Nej, men... Nej. Jo. Jag gör ju det. Du ska skrika. Varför då? Ja, men det är kanske är bra för dig. Nej. Du har skrikit hela dagen. Inte fasen mår jag nog bättre för det. Ja, men om du skriker på mig, det är väl en annan sak? Nej. För att jag skriker på mamma lika mycket och det hjälper ju inte. Ingenting hjälper. Jag vet inte själv om att jag är arg heller. Det är det som är så jävla jobbigt. Du är inte arg. Du blir liksom... Du är som jag. Den blir irriterad så fruktansvärt. Typ. Då är jag en sån som du är nu då hela tiden. Nej. Jag blir så lätt irriterad bara att det ligger ett papper på bordet. Jaha. Ja, men... Vart jag ser ett papper som inte ska vara där då... Ja. Alltså, så fort någon öppnar käften vid fel tillfälle, då jävlar. Ja, men alltså, det är jävligt. Man ska inte vara i närheten med mig i alla fall. För att, alltså, jag stryper den människan som är jobbig. Rakt upp och ner. Det är alltså fruktansvärt. Alltså, det är... Jag kommer. Oh. Nej, dig skulle jag inte kunna strypa. Men... Ja, nej. Men alla andra... Oh. Alla andra. Alltså det är alla andra ni nu ligger ni. Var det där du ville veta vart jag jobbar för att du skulle komma? Nej. Men min pappa sa att han skulle åka någonstans så jag ville veta vart det var. Vart jag var? Nej, vart han skulle åka. Du sa jag ville veta vart han skulle åka så jag vet vart du var. Nej. Hallå, skrev Hilda. Ja, välkommen Hilda. Hej! Säger man då. Ja, men hallå, hej, det är väl ungefär samma sak, eller? Ja, du borde veta vart jag är. Jag är hemma. Ja, men. Nu är jag jobbig. Nej, det är jag som är jobbig. Om jag sitter här och framställer mig som en youtuber, jag är jobbig. Ja, nej. Ja, men du är ju inte det. Ja, men. Vadå, ja, men. Du är inte det. Nu blir jag aggressiv också. Det är bra. Nej. Jo. Nej. 3 minuter kvar på när jag... Ja, men gud, här kan jag inte vara med den här hästen. Jag samlar hästskor istället. Har du hört mig förbannad någon gång? Nej, jag tror inte det. Vadå då? Då har jag någonting att se fram emot. Jaha. Är du så trevlig när du är... Oj, något nytt. Oj. Den otrevligaste har att göra med när jag är arg, tänkte jag säga. Ja, ja. Ja, men ingen är väl trevlig när de är arg, eller? Om du inte slår ihjäl folk när du är arg, för då är det ju... vänta, kan du ta om det?
Om du inte slår ihjäl folk. Nej, det är före. Alla är väl otrevliga när de är arg? Eller vad? Ska man ringa och så är man på nedervåningen? Vad fan är det? Tjena Klacke, välkommen. Vad i helvete är det här? Ja, inte vet jag. Ringer i telefonen hos någon eller gör han? Nej. Okej, önska mig. Ja du, Klacke, jag vet inte vad det här är. Du får... Är det ingenting du vill se så gå härifrån. För att... Ja men alltså... Jag kan inte ha någon mer folk som kommer hit och bara skriver en massa dumma saker. Börjar man meningen med att skriva bara helvete är det här, då vet du fan var det slut. Nu... Andas du. Inte som jag gör, men... Gör det bara... Ja. Som när jag andas när jag säger att jag var lugn. Nu är du tyst, Klacke. Annars du... klackar jag i för dig. Nu ska jag vara din psykolog, men nu ska du ta till lugn. Usch, jag hatar psykolog. Ja, tack. Ja, då får du tycka det. Det skiter jag i. Alla har sin egen åsikt, så... Vad är det nu då? De sa mitt namn. Ja, det brukar så man göra. Så du sjung om det? Sjung om det? Nej, jag har inte sjungit om ditt namn. Inte just nu. Vadå? Vad sa du för något? Men lilla häst. Hur mår ni fem som tittar? Just det, jag ska göra så här också. Vad sa jag åt dig? Va? Lugn. Ja, men jag är lugn. Jag hör ju det hela vägen till min dörr att du är förbannad. Ja, men... Lugn. Ja. Jag ska låsa in mig själv. Tror jag. Så du menar om jag skulle komma till dig och du var så här, då skulle inte du bli arg på mig? Nej. Då ska jag vara till rent helvete. För du kommer inte tycka illa om det ändå. Nej. Nu tror inte jag att du skulle vara det mot mig, men ändå. Nej, men lite skoj. Alltså, ja, men skoja får du göra. Din omgivning lite grann, men då ja, får folk... Ja. Men det får du göra med mig. Men jag har väl börjat lärt mig... När du... Vad som är skoj och inte skoj. Ja. Alltså, vad som, inte, vad som är verklighet och inte vad... Mm. Ja. Gud, vad svårt man brukar ha för det. Alltså klart någon springer mot dig, man kan tro att någon ska slå en. Bryr mig inte. Vadå? Ja, titta i livechatten. Jag försöker kränka mig typ. Du? Jag bryr mig inte ett dugg. Vad är det? Lyssna inte på dumma personer. Nej, det har jag lärt mig. Inklusive mig. Men... Du kan inte bära på mig, eller? Nej, inte nu. Nej. För jag har ingen bra anledning att vara det. Och är jag arg nu så menar jag det inte. Det vet jag, men... Ja. Du... Men vadå, vill du att jag ska vara arg? Är jag dum? Nej, det är du inte. Jag menar bara att... Tycker du om det... Nej, det tror jag inte. Det var jag som sa något om det. Jag har nog inte sagt att du är dum. Jag menar inget illa. Det är bara att liksom, du får tycka det om du vill, men jag tycker inte det. Så att alla har väl en egen åsikt, eller? Ja. Sverige är ju fritt land. Så... Nej, absolut inte. Fritt. Det gör ingenting. Du får tycka vad du vill. Jag kan inte prata. Är du... Nej, jag är inte vegan, men jag äter inte husdjur, om vi säger så. Du äter inte husdjur? Nej, men jag skulle ju aldrig äta en hund, katt eller en, alltså... Fiskmås. Nej. Så att, alltså... Nej, det gör jag inte. Och speciellt inte häst. Då får någon... Alltså, då ska jag vara mördad till döds, tänkte jag säga. Då ska jag vara... Ät i hamburgare. Nej, inte på restaurangen, nej. Nej, men hemma? Nej. För då ska jag veta vad det är. Som man tar köttfärssås i en jävla hamburgare eller skulle du tro att det var häst? Ja. Som man tar köttfärssås som är gjort på gris eller vad den är gjort så tror du att den är häst?
Men det vet man väl aldrig. Ja, men om du köper så här kött för sås, det är ja, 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 men det är skillnad. Så jag skulle aldrig äta någonting som jag inte vet vad det är. Ska jag ge dig sån här älgtunga eller någonting? Men, alltså, vad otrevligt. Ja, jag är otrevlig. Alltså, varför, om jag får fråga? Ja, men. Arg. Nej, jag är inte arg. Jag vill inte vara i alla fall, men det går inte så bra. Jag tänkte, eftersom du är så himla lugn annars. Mhm. Hur det inte att du kunde bli så här arg. Jag tänkte, du sitter ju bara lugn och håller på med att köra upp i taket. Och så är det? Du är nere i källaren säkert. Så, jo, men nej. Sen inte, så är man bara. Nej, inte vid de här tillfällena. Ja, klacka, jag vet att det är det. Och Sverige är idioter, så. Men alltså, nu bor ju jag också i Sverige då, men. Nej. Jo. Jag tror du bodde i Bulgarien. Alltså. Ja, ja. Bulgur. Vad är bulgur? Det. Är det också hästdel eller vad är det? Bulgur är någon himla de som är vegetarianer äter bulgur och linser. Wow. Du kan inte äta linser på, eller? Nej, men inte såna linser. Det är jättelinser. Det heter linser fast det är inte såna du stoppar i ögon. Nej. Okej, vad var det? Jag tänkte först linser. Men det är inte såna man har i ögonen. Jag ska gå och äta sån. Ja, men. Du kan inte. Nej. Nej, nej. Gud, vad den där personen tar illa upp. Tar illa upp? Varför är det idiotiskt med att äta hästar? För att det. Vänta. Spotta mer nu. Lugn. Ja. Du kan gå ut och ta ett bett av en häst i hagen för att se hur kul du kommer få det sen. Fast nej, det ska man ju inte göra. Det är ju inte samma sak. Du går inte ut och biter en ko i arslet liksom. Tyst. Hästen kommer ju sparka till. Ja, vad bra. Hoppas den äter upp honom också. Förlåt att jag är dum. Nej, men du är inte dum. Nej, får jag inte säga förlåt att jag är dum. Nej, men. Jag lyssnar inte på vad jag säger. Jag vet inte nej, vad jag säger. Nej, jag bara. Det där är duvan. Ja. Det är inte snällt. Jo då, för nu passar jävligt bra. Borde vi ha live i min fråga? Jag vet inte. Men jag hade lust. Titta här, där är kråkan. Först var det en duva, sen var det en kråka. Ja, och nu flyger den. Sen var det en skata. Oj, vad nära har vi varit. Jävla storfågel. Men, ut kameran. Den är ganska söt i alla fall. Lugn. Ah, lugn. Men gud vad den låter illa. Usch. Lugn. Jag vet inte, har någon jävla viskmås. Du, jag. Ja. Kan man ha. Vad försvann? Men man kan inte ha två djur där. Det var ju jävla dåligt. Men den där flyget tycker jag att jag borde kunna ha två. Nej, men inte kameran. Oh my god, vad den låter. Lugn. Ja, är det? Nej. Det var det enda du kunde svara. Mm. Jag vet. Vadå? När jag går och äter borde jag ha dig i mitt öra så att du kan säga åt och vara lugn. Ja, det vore ju inte helt fel. Jävla fiskmås. Jaha, nu kan man dölja spelarens namn också. Det var jäkligt smart. Det var bra gjort. Sandra. Och så kan man typ tysta chatten, tysta grupp. Vänförfrågning, bjudnings, klubbbjudning. Kan vi ta bort. Områdes. Ja, hallå. Jag försöker prata. Ja, förlåt. Men, jag är bara här för att få dig och lugn. Få dig och vara lugn. Nej. Jo. Nej. Så brukar det vara i vanliga fall. Jaså? Att du brukar säga att jag ska vara.
Ja. Du är ju så jävla stressad. Men. Ja, men vadå ja, men du är ju det. Alla påpekar fel att det är fel att vara stressad. Ja, det är ju det. Alltså, var är den där jävla hästskon någonstans? Någonstans. Gråter du nu? Nej. Lät som det. Nej då. Jo. Nej. Jag tror att du satt och snyft. Nej då, jag gråter inte. Inte här. Är det en död jävla hästskon? Nu är jag bara dum. Nej. Nej. Vet du vad? Nej. Tak i palk. Ursäkta? Jaha, vem är det då? Takbalken. Jaha. Ingen, ja, ingen förnamn utan bara... Tage. Takbalken, Tage Andersson. Okej. Okay. Bra. Lugn. Men jag har jobb. Nej. Fan, jag håller på att somna. Fast jag inte ens har tagit medicin. Vad är det här? Du är arg. Är det därför jag är trött? För att jag är arg. Ja, för du anstränger hjärnan. Och hjärnan blir trött när ja, man är arg. Så till slut när man är så arg så somnar man. Ja. Ja, ja. Kan jag vara bra. Varför är du så glad när jag pratar på? Ja. Ni har inte pratat så fort jag öppnar munnen. Nu ska det vara. Lugn. Nej, jag är lugn. Nej, du är lite arg. Alltså hur... jag måste fråga chatten. Vadå? Eller ni fyra som tittar. Hur många ni som spelar Star Stable då? Hur många hästskor måste man leta efter idag? Jag har ingen jävla aning. QR2. Hallå? Till ett event idag. Jag frågar Tess. Kan man köra ett race här? Ja! Jag är inte intressant. Vad är det? Gibbarn i syl... Nej. Jo. Glad nisse. Ja då. Man kan ju försöka i alla fall. Ja, men du låter ju glad i alla fall när jag pratar. Ja, då så. Jag tycker inte själv att jag låser så speciellt. Fort jag är tyst och när du ska när du reagerar på någonting eller du läser något dumt i chatten så blir du ja, arg. Men... Så fort jag pratar så blir du glad igen. Ja, men det jag är bra. Trasig. Det är, eller? Är du trasig? Ja. Varför då? Jaha. Ja, men du ska väl, om du är arg, då ska du väl fortsätta vara. Så ska inte jag göra dig glad. Nej. Då ska du väl inte gå till. Jag borde ett träd. För alla som vill veta. Så lögn. Du får ta en paus när jag går här. Vad ska jag göra då? Jag mutar mikrofonen, går dricka lite vatten. Och klappar Rasmus riktigt på huvudet. Det är redan 02 gjort. Då kan du få klappa min syster hårt på huvudet. Varför då? För jag har inte gjort det på väldigt många. Nej. Du får inte slå din syster. Det får du väl göra om du vill. Det skiter jag i. Petar på henne och säger. Jag bara sluta. Sitter mina föräldrar. Du kan liksom klappa henne på axeln. Bara, oj, jävlar, blir det världens utskällning. Jävlar om jag är en jag är. Ja, jag får utskällning av mina föräldrar för att jag petar på henne. Jaha. Lägg upp. Ja. Varför att de vet att hon inte gillar? Varför att de vet att hon inte klarar av att ge motstånd?
Om du petar på honom kan inte hon göra motstånd då? Alltså hon, om jag står och håller in dörren på andra sidan dörren och hon ska komma och putta på honom, för hon får ju inte ens springa. Hon kommer inte se genom dörren, hon springer in i dörren när jag står på andra sidan. Hon står där och puttar, jag kan inte hålla emot som en ja, det är inte lätt när man inte är stark. Men du borde ju vara betydligt starkare än henne. Ja, det är kanske lite. Mm, men på böcker är på 15 år, så vet jag. Ja, du. Då är det inte lätt, eller? Ja, vad är jag då? Ja, men. Ja. Nej. Vad, jag kommer somna där vi går. När jag går? Ja. Det är väl bra. Nej. Jag har redan sovit så det räcker innan. Jag såg ju för fasen inte ens att du... Ja, klockan 7:30. Och sen var jag ju i skolan. Ja, men du sa att du skulle vara hemma. Ja, jag vet. Men sen så sa pappa, jag skjutsar in dig och så hämtar jag dig sen. Ja. Och då gick det med? Ja, men jag orkar inte att hon ska tjata. Och mamma blir så jävla arg. Ja, men då blir du argare tillbaka då. Mm, men ändå. Du ska höra hur jag skrek på henne i morse. Alltså. Jag vill gärna höra hur du är arg. Du har inte hört när jag är arg. Nej. Nej, nej. Okej, okay. Det trodde jag att du hade gjort. Jag är arg ganska ofta. Nej. Jo, inte på dig. Vi pratar. Nej, men... Och mamma och du och jag pratar, då är du aldrig arg. Då är du arg på henne på övervåningen, inte jag hör. Ja. Oh, men gud. Ja, vad är det? Jag håller på att somna. Jag lägger dig i säng. Nej, då kommer jag somna. Ja, det gör jag. Om jag lägger mig i sängen, då somnar du. Ja. Det var ju bra. Oj, jag har varit här hemma i 6 timmar utan att ha gjort skit. Ja, brukar du städa hela huset annars då, eller? Nej, jag brukar vara ute. Det är ibland när jag har tråkigt, när jag har supertråkigt, då brukar jag gå ut och ta en nypa luft och andas. Ja, ja. Men det är bra att man gör sånt då. Och kasta boll med katten. Kastar du boll med katten? Ja. Ja. Det var nog nytt. Mamma sa att med den här katten, då kan du kasta en pinne, kommer den tillbaka med pinnen. Jaha. Jävla superhund. Det var ju väldigt speciellt. En speciell katt. Ja. Den här som du sa hade häftig färg. Jaha, är det den? Ja. Men den verkar ju vara speciell hela den. Ja. Åh, den hästsko. Den var inte där innan när jag sprang där. Den är blind också. Men alltså nu så går det väl. Åh, kan den här fiskmåsen hålla tyst? Lugn. Alltså herregud. Den bara skriker. Tänk på bilden du har. Va? Vilken jävla bild. Tänk på bilden jag har i Skype då. Ja, men... Ja, tänk på det. Du blir ju säkert glad. Ja, ja. Ja, det blev. Nej. Du börjar. Vad gör man här? Äter tårta? Ska jag köpa en tårta för 10 spänn? Nu jävla. Det var det värsta jag sett. Jag har hört någonsin. Va? Fan vad du tog i bara. Jag får ju panik. För att jag hörde det här? Nej. Varför fick du panik för då? Alltså jag stryper den där fiskmåsen snart alltså. Jag kan vara fiskmåsen. Nej. Amen. Nu slänger jag den i ån så. Men vad fan, jag skulle ju handla. Det är ingen bra dag idag känner jag. Lugn. Ja. Har du varit så hela veckan? Ja. Har det varit så mot Lukas? Nej. Ja men.
Ja, alla förutom han och mig. Ja, men jag tar inte ut agget på de vanliga personerna. Nej, din mamma, din pappa är inte vanliga personer. Nej. För du har bara umgått med dem hela livet. Ja, men ändå. Och vilka? Rasmus har bara känt halva ditt liv. Mm. Och mig har du bara känt en tredjedel av ditt liv. Ja. Så det innebär att du har 3 år kvar. Mm-hmm. Vadå 3 år kvar? Ska jag inte känna dig inom mer sen eller? Du har känt mig i en tredjedel av ditt liv. Jaha. En tredjedel av ditt liv, okej. Okay. Mm. Mm. Vi har känt varandra 1 år. Mm. Det är en tredjedel av ditt liv. Ja. Då kan man vara smart att ha 2 år kvar av ditt liv. Utom att jag har träffat dig en tredjedel. Ja. Vad är det här? Då blir det ju 2 år till. Okej. Okay. Jag ska ta chansen. Okej. Oj, ni kom utanför scenen. Oh, ja. Och. Jag vet inte om hon svimmar hon. Oj. Oj. Hej. Ja. Oj, kul det. Jävla bra animerat. Ja. Bättre. Oj, vad hände nu? Nu dör hon. Nej, hon svimmar igen. Du kan scrolla ner, det vet du vad. Nej, det finns inget mer. Nej, gråta behöver du inte göra. Va? Jag vet inte fan vad hon har. Var du tinnitus? Va? Var du tinnitus? Nej. Nej. För du pep från dig. Alltså va? Jag frågade, har du tinnitus? Ja, jag hörde det. Men vad fan har det med mitt pipande att göra? Men det pep från dig. Ja, då ska ju du ha tinnitus i sådana fall. För jag hör ju inte själv om det piper hos mig. Men, jo, det gör jag. Om det piper från dina hörlurar. Dina mikrofon sitter i dina hörlurar. Ja, så mycket vettigt. Men om det piper, då hör ju jag det från ditt huvud. Så innebär det att när inte du tänker, då piper det. Du får säga hur arg du är på mig, ja. Vad fan är jag när du är? Jag fattar inte skit. Okej, okay. Ja, du har ju dina hörlurar med mikrofon. Ja. Mm. Ja. Mm. När det piper, jag hör allt ljud från dig. Ja. Ja, när det piper då hör jag det. Ja. Men det är bara när du inte tänker, då piper det från ditt huvud, men det gör inte du, men det hör jag. Vad elak du var då, för tackar dig. Ja, jag var elak. Nu vet jag inte vad som händer här. Eller? Nej. Men. Och nu ska jag ge dem också. Nu! Men sluta skratta, kärring. Vad är det? Hör du det? Vad är det? Lugn. Vad är lugn? Nu är jag arg också. Jag är lugn. Nej, vadå lugn? Jag var då lugn? Det var du som sa att jag skulle vara lugn. Ja, du är... Om du ursäktar mig här nu så är du lite arg. Ja, jag vet. Ja, jag sa lugn och du bara, vadå lugn? Ja, jag vet. Förlåt. Du behöver inte säga förlåt har jag ju sagt. Va? Ska jag? Varför då? Jag har ju gått och fan varit ute med han hela dagen. Rasmus kan väl gå? Dan. Rasmus har inte gått med han alls. Dan. Problem med min dialekt nu också. Nej, det är bara roligt. Ja, jag vet, men ändå. Jag tycker den är jättebra. Därför jag aldrig pratar så mycket. Jag tycker den är bra. Tycker du, ja. Säker. Ja, den är rolig. Då är du den första som tycker det. De flesta tycker jag bara jobb. Dan. Är det som trökig då? Är lite trökig? Ja, alltså det är... Alltså jag tycker lite det är... Lite trökig hela dagen du, ja. Lite trökig hela dagen du, va? Eller hur? Ja.
Bingolotto klockan 11. Vad stör jag? Vad är det? Vad är det? Jag är så jobbig. Du, jag imiterar inte dig där. Nej, okej. Du är inte jobbig, du är inte tråkig. Det är du, ja. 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 Ja, men jag menar inte så, jag menar inte som att det var negativt, jag är glad att du tycker det, men alltså, jag menar bara att det är ingen annan som tycker det och därför, ja. Tycker det är ovanligt? Mm. Vad tror du jag tycker? Ja, jag vet inte. Men du håller på att säga, du är inte dum, jag menar bara enda person i hela mitt liv. Ja, men ja, så är det för mig och det är lite konstigt. Varför är den gul? Vart är den? På kartan är den inte gul. Jo, där. Varför är den gul, den där? Det vill jag veta. Gul? Varför är den gul? Gul? Hur kan den vara gul? Gul? Varför gul? Ja, jag är lite stressad, ja. Vem? Mm. Vem? Jag vill hitta den där... Titta! Ja. Åh, jag får 3 hästskor. Åh, wow! Jag får 15 000, nej, 1005, ja, hallå. Vem är strusad? Strusad? Ja. Ja, vad är strusad för någonting då? Stressad. Struss, ja. Jag vet inte vem som är stressad, okej? Okay? Du jag. Var stressad, jag visste inte vem du menade. Jag är stressad. Välkommen till stressklubben. Ja, tack. Vad otrevligt du tyckte det. Nu! Stig! Vad tänkte du säga? Jag om. Sten. Och vad tänkte du säga? Sten! Du tänkte säga något annat? Nej, jag tänkte säga sten. Men varför censurerar du dig för då? Ja, det gjorde jag inte. Jag bara avbröt mig mitt i meningen. Avbröt mig? Woo! Alltså... Och jag hatar min dialekt. Nej, men den är gullig. Nej. Då är du den enda som tycker det. Ja. Ja. Det är ju bra att någon gör det då. Åh, titta, en hästsko. Men nu är jag dålig. Nej. Jag ska gå till en domare i domstolen och be han skriva en regel om att jag är dum. Varför då? Men det... Fan, jag skulle ju ha gjort den här tävlingen, vad dum jag är. Nej. Vad tänker jag mig då? Jag har ingenting. Nu börjar det bli som jag. Sitter för att dömförklara sig själv och bara, ja men vad... Ser du inte vad jag heter heller? Men du tog ju bort det. Gå in i istället. Jag vet att jag gjorde det alldeles nyss. Hurra, nu ska vi springa. Idag. Hurra! Hej, jag har med mig i hand. Ja. Kul det. Vad uttråkad du lät. Vad du uttråkad? Ja. Lät jätteuttråkad. Det är som du har bara satt på begravning ungefär. Så jävla tråkigt hade du. Hipp hurra. Då är man ännu mer uttråkad. Nu ska jag ta på mig. Då sitter du i graven. Och du är så uttråkad. Toffe skrev hej. Jaså, vart? Ja, hej Toffe. Hästsko, den tar jag sen. Det andra känner jag lite här. Man kanske behöver göra det emellanåt. Eller? Emellanåt. Emellanåt, ja. Lite emellanåt till dig. Mm. Nej, jag vet inte. Det jag vet med min dialekt är att det hoppar över vissa bokstäver. Det är därför. Du hoppar inte över bokstäver. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Vem är det som ska bli förbannad först?
Ja, jag antagligen. Jag tydligen inte. Nej. Jo. Nej. Vad säger jag? Nej. Okej. Nej. Jo. Nej. Jo. Nu får du sluta säga nej. Nej. Jo, du. Kopiera. Det är exakt likadant som jag gör mot folk. Väldigt trevligt. Jaha, är det trevligt att vara som jag? Ja. Du är ju trevlig, så varför inte? Vad sa du? Du är ju trevlig, så varför inte? Ja. Jaha, nu pratar vi lite grann. Fick du kolik, eller? Ja. Det hoppas jag inte du fick dock, men... Ah, ja. Vad är det egentligen? Kolik. Det är sånt där som bebisar får. Jaha, varför inte jag fått? Då de bara skriker och typ har jätteont i magen. Typ. Jag vet inte. Det är bara bebisar som kan få det. Mm. Inte du. Nej, nu är det ju inte kolik jag har, om vi säger så. Nej. Nej. Du är glad. Magen, det känner jag igen. Ja, men... Men inte från när jag var liten. Det är... Nej, men... Har jag allting nu? Oj, vad du tar i. Slår på mitt ben. Med hård så. Ja, varför då? Jag... Tråkigt. Ja, men gör någonting roligt då. Dåligt, nu har vi dåligt. Allting förutom skorna. Oh. Du är ingen som sover här, Toffe. Är det du som gör? I sådana fall. Vad gör du nu? Va? Vad gör du? Vad håller du på med den för? Va? Vad då? Vad håller du på med den för? Jag skulle inte ha. Jag håller inte på med den. Jag skakar den bara för. Ah, ja. Du sa göra någonting dumt. Jag har inte sagt att du ska göra någonting. Nej. Du ska inte göra någonting dumt. Ja. Varför skulle jag säga att du ska göra någonting dumt? Tyckte du sa att du gör någonting dumt? Eller du ska göra någonting. Gör något. Du sa, varför slår du dig på benen? Ja, men gör någonting dumt, tyckte jag. Så. Nej, det har jag inte sagt. Ja, men jag tyckte du sa det. Jag ber om ursäkt. Nej, det gör ingenting, men gör ingen dumt gärna. Igen då? Ja. Gärna, sa jag. Ja, men jag är dum i... Nej, det finns det andra som är. Ja, jag. Nej. Tänk om du skulle bli arg på mig, gud vad... Varför skulle du bli glad för det? Ja, jag vill se dig arg. Varför inte? Jag vill gärna att det är på mig och inte på någon annan, så jag men... får ta åt mig skulden. Nej du. Nu Toffe, du lugnar ner dig nu annars. Ja du, det är... Väldigt problem. Ja, det är 6 stycken som tittar så, och det är bara en som skriver för tillfället. Så att, och här ja. Skriver man inte helvete. Nej. Och använd gärna en. Man får inte besvära alls i det här. Man får bara använda ett språk i den här chatten. Ja. Och det är svenska. Om man inte är engelsk då. Ja, jo. Eller brittisk. Ja, men brittisk, engelsk, amerikansk, usansk. Usansk? Kan man vara usansk? Ja, jag vet. Jag satt och filurade på dig i skolan. Kan man vara usansk? Ja, men du kommer från USA. Då lär du kunna usanska. Ja, men det är klart. Och då kommer jag på det amerikanska. Ja, ja. Ja. Det döpte man inte till usanska för. Oj, nu är den här överlevel 10. Jag tror det var ett huvud som kom och flög. Va? Det är ett huvud folk brukar klippa in ibland som åker förbi på huvud. Ja, vad var det som flög förbi? Jag vet inte med huvudet, jag såg en sån. Jaha, har jag. Det är inte lätt nu, eller? Ja, det har jag också. Ja, men det här var ju nog grovt. Jag såg ett ansikte som flög förbi med dig. Men jävla ansikte. Nej, inte i vanliga fall. Nu får du...
Nu har vi pratat om det här med att slänga katter i väggen och äta hästar. Ja. Nu kommer topp att äta djur. Okej. Du använder inte svärord här. Tack. Nej, helst inte. Vi är känsliga. Ja, eller det blir otrevligt. Vem ska bli otrevlig? Men det blir otrevligt så. Vem? Ja, för alla. Inte för mig. Jo, om det svärs i chatten. Ja, det var ju det jag menade. Det blir otrevligt för alla. Nej, det blir mest bara otrevligt för mig. Åh, herregud. Vad är det? Jag blir lite rädd för det själv, men det blir mest inte för mig. Otrevligt för mig, sa jag. Men... jag hör som jag vill höra så. Ja, hör men... ju inga saker. Nej, inte jag heller. Man brukar inte höra saker. Jo, det gör man, men... saker gör ljud, då hör man ljud från saker. Man hör inte saken. Ja, jag hör... frågan jag sitter och håller en penna framför mig. Jag hör inte pennan, jag ser säker? Pennan. Ja, om jag inte slänger pennan i golvet så hör jag. Ja, eller bryter den på mitten, då hör man den. Det måste jag testa nu. Har du inte brytt av en penna någon gång? Nej. Nej. Jag har sågat av en penna. Ja. För hand. Ja, ja. En nyckel. Då bröt jag inte, då sågade jag av den på lite. Då hade du dragit. Ja. Vad gör du? Jag slår. Äter vargar grönsaker? Det vill säga en varg vegetarian i så fall. Så är det fel på den. Nej, det är inte fel. Nej, det är inte fel på den. Och vargar äter grönsaker så att... De äter gräs. Precis som hundar. Och katter. Så att... Och får. Ja, och getter. Ja, fast nu äter du inte får en kött då, men... De äter gräs. Ja, jo, jag menar som till exempel katter och hundar då. Vargar äter också typ gräs och växter och sånt där. De äter inte bara kött. Så, och det är inget fel på dem för att de äter till exempel en gurka. Va? Om en varg skulle äta en gurka så är det ju inte fel på vargen. Äter varger gurkor? Ja men en tomat då? Eller paprika eller vad fan som helst. Ja, men... Ja, det är äckligt, men ja. Vad ska jag säga då? En ananas? Om en varg äter en ananas, åt den gör det då. Det är inget fel på den vargen då för att den äter en ananas. En ananas? Men vad är det för fel på mig? Så. Fohäst! Ursäkta? Det är glittrande gula guldet. Ja, jag vet. Det är två stycken. Tre stycken. Två stycken här. Hästskor. Tre stycken. Ja, jag ska få dem här sen. Ja, ungefär. Menar jag inte varg, utan varg-ejk. Okej, okay, fast för det första, varulvar finns inte. Nej. Och för det andra, så varulvar är människor. Och exakt. Då äter de vanlig mat. Och de är förvandlade så äter de djur. Så att, som de gör när de är människor också, men ändå. Börjar det bli som jag, det är bara ett spel. Nej, men alltså... Varulvar finns. Sluta vad då? Vad ska jag sluta med? Jag menar att varulvar inte finns. Jag vill också att de ska finnas, Toffe. Men alltså det är lite verkliga två. Man tänker att det finns inga varulvar, inga drakar, inga dinosaurier. Liksom det är en annan sak. Alltså... Det finns inga tvåhuggdjur, du får. Jo, men... Om det är Tjernobyl kommer igen så... ja, men... Alltså... Va? Vänd tillbaka igen. Jag känner att det kommer snart. Ja, ah, vad trevligt. Film. Ni som äter vegetariskt, då har ni missat en... Nej, man får fast inte svära nej. Här, hörru. Man får inte svära. Det är lugnt. Va? Och varför har de missat ett liv bara för att de inte äter kött? Det är du, men du, hallå, alltså. De har ätit kött en gång i livet, sen gick de över. Jag vill bli ja. Vegetarian.
Du är ju inte vegetarian inte, från födseln. Så att... Du föds inte, jag vill äta grönsaker i pappa. Nej. Nej. Man föds inte. Man föds inte med en jävla chorizo. Nu är väl det kött i för sig, tror jag. Men... Skorst då! Åh, herregud. Ja, men squashen från Minecraft. Ja, ja. Ja, den då. Men ändå. Den är inte orange. Den som du dog. Du dog när jag sa squash. Men det ser inte ens ut som en squash. Ja, men jag vet inte squash. Det ser ut som en stor... Vad heter de här stora? Det ser ut som en stor jävla vindruva. Va? Vindruva? Den är lila och avlång, har grön skälk. Du vet, en avlång pumpa. Alltså, en pumpa som är hög med en zucchini. Heter den zucchini? Ja, det är en slags gurka. Inte squash. Nej, ja, men den är liten. Den squash, den är liten. 10 centimeter i diameter om vi säger så. Ja, jag vet vad du menar, men... Ska dra innan jag blir ännu grinigare och äta, så vi hörs väl någon gång. Ja, välkommen Leo. Ja, han. Mm. Nu ska vi se då. Har jag han sparat? Har du han sparat? Ja. Ska jag kolla på? Nej, men har du han sparat? Nej, men oj. Ja, just det. Ja, jag öppnar mitt fördokument. Så pass. Du har sparat dem du. Fan. Ja då, Leo, kommer ihåg det, ja. Nu har vi ett extremt ögonblick där jag ska säga att du ska vara lugn. Ja, hej då, Toffe. Nå, jävlar. Bör du ta i när du säger att jag ska vara lugn? Ja, jag tar lugn. Va? Ja, hej då, Toff. Alltså, nu är du lugn, så tar jag hand om dagissnacket med dagisbarnen här. Ja, du behöver inte banna om, för jag vill gärna... Nej. Nej. Men får jag säga saker då? Ja. Äntligen någonting. Du, Leo, bråkar inte med mig idag, eller? Jag är på dåligt humör, alltså. Jag kommer komma hem och mörda dig, bara så att du vet. Jag kommer hänga dig i taket om du säger någonting, så att... Håll käften. Jag ska hålla käften. Inte du. Men, Leo, han säger fan inget dumt nu. Skulle du vilja hänga mig? Nej! Verkligen inte, det skulle inte stå bra till. Yeah. Nej. Lugn nu, du behöver inte få sån panik på att han kom in i liven. Ja, hämta din kompis då. Jag bryr mig inte. Nu fick jag jävla in i dialekten här, så nu blir jag arg också. Nu börjar jag prata på andra språk. Jag kommer börja prata ryska snart om ni inte slutar. Du, kryssa ner chatten. Varför då? Jag vill ju läsa dem bra som skriver. Ja, har koll. Ja, fast nu sitter jag också och läser chatten. Ja. Så säger jag till när du ska kolla i chatten. Ja, fast jag kollar jag i chatten ändå. Fan, vad det här inte. Hur länge har ni varit i framme? Det vet inte jag. Ja, du. Det låter ju inte bättre. Det är 50-årigt gift. Ja, men kasta kastrull, jävlar. Åh, herregud. Det är så här de sitter på jobbet. Åh, herregud. Jag och min pappa stod vid receptionen, så började de prata. Började ena prata och käften, den andra. Så frågade jag pappa, du, hur länge har de där två varit gifta? Han bara, men det är en bra fråga. Ja, du. Åh, herregud. Jag ska hämta min kompis. Den stämmer av chatten. Nej, nu har jag chatten öppen. Kom inte. Nu har jag chatten öppen. Precis. Vadå? Ja, nu har jag chatten öppen. Nu kommer du bära på mig. Nej. Jo. Nej. Nej. Du får på att äta. Ja, det är du. Jag klarar mig här, ja. Och se om jag har slagit ihjäl någon när du kommer tillbaka. Du har bannat hela chatten. Jag tror att jag skulle äta. Jag förstod det. Varför då? Ja. Varför då? Ja. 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 Jag vet inte. Jag bara... Varför då? Ja.
Ja, men. Hej Elin, tror... välkommen. Hej Nova. Nu passar det jävligt noga. Annars kommer jag hem med en hockeyklubba. Jaha, är det så det ligger till nu? Istället för att du ska slå ihjäl, den kan jag slå ihjäl. Nej, men nu är de här. Nu är de här. Ja, men nu kan du gå och äta, för nu är Nova och Elin här, så nu är det till. Ja. Du tänker gå och äta, eller? Du, jag klarar mig själv en liten stund, jag kan. Vad händer om jag ligger på samtal då? Ja, då skriver jag till dig och frågar vart du tar vägen, men inget mer än så. Det skulle bli deppigt. Nej, jag blir inte arg. Oj, du var fattig idag så. Vem var fattig idag? Ja, jag vet Elin, det är bara för att jag har liksom köpt typ 5 hästar och 2 nya outfits, så... Jag är lite fattig, men jag ska köpa mer Star Coins sen, så det jag kommer få mer då. Vad jag blandar ihop det där. Vadå? Tror du det var den där andra jävlen vi... Nej. Det är därför. Jag har köpt och handlat ganska mycket, det är därför jag inte har någonting kvar. Vilket var väl kanske lite onödigt, men ja. Gå och ät nu. Va? Lillnisse. Va? Varför? Gå och ät! Aha, okej. Okay. Visste inte att hon var Tessven. Nej. Hon skrev för några lives jag länge. Jo, jag vet, men jag kommer inte ihåg allting, vet du. Det är inte du. Nej, men gå och ät. Ja. Ja, gör det också. Ja. Ja. Stoppa fingrarna. Nej, gå och ät istället. Ja, men vadå jag men? Jo, det kommer jag. Jag kan klara mig själv, det är lugnt. Gå och ät. Tillbaka till norrvisningar, live och sen plocka mig på sig. Ja, nu jävlar är det bäst att du går och äter. Blir de aggressiva där nere, hör du? Jävla hund. Sa de igår när jag satt där inne hos den där samtalsmänniskan. Jag blir stressad när ni öppnar dörren. Blir stressad när ni knackar, blir stressad när ni visslar. Va? Vad ska vi göra, säger de. Jag blir stressad när ni skickar sig. Sluta vara med mig. Sluta prata med mig. Fobi. Ja, men gå och ät nu innan de har ihjäl dig. Nu gärna. Nej, det ska du inte. Gå nu innan de kommer. De var ju upp för att knacka på dörren. Det var därför som en nej. Ja, jag vet. Men ändå. Kom igen. Ja. Jag klarar mig själv och Nova och Elin är ju här, så det jag tror att de är så kvar fort, i alla fall. Så fort de börjar öppna munnen, 8 stycken som tittar. Säg, och så fort de öppnar munnen, säg att de ska vara lugn. Ja. Jaha, du pratar med Nova och... Nu när jag går, då kommer det vara värsta kalabaljen. Nej då, jag lovar, det går bra. Jag lovar. Det går bra, ja. Ja, det går bra. Kommer tillbaka så kommer jag bara... Nej då, jag lovar att det går bra. Nu syns nästa onsdag. Jaha, ska du äta så länge? Det är onsdag då? Ja, det är onsdag. Gå och ät nu. Gå och ät. Gå och ät mat. Jag går. Ja, gå och ät mat. Jag kommer om en stund. Ja. Vad gör ni då, ni 8 stycken som tittar? Vad gör ni för något? Har ni gjort något kul idag? Men gå och ät mat, sa jag. Hon ropar mitt namn. Okej, så är det bäst att jag går. Ja. Jag kommer. Ja. Ja, grin. Men... Nej, det är inte grin på mig. Nej. Gå och ät mat. Ja. Har ni gjort något kul, Nova och Elin och alla andra? Nej. Rolf, gå och ät! Tjena Tess, välkommen! Hur är läget med dig då? Härligt! Har du gjort något kul idag? Har du gjort något roligt? Ja, där var du till och med.
Varför inte Nova? Har någonting hänt eller? Berätta gärna. Om du vill. Oj då. Ja, det var ju inte så smart hörde du Tess, men ja, det... Det, så kan det gå. Nej du Nova, det är du verkligen inte. Absolut inte. Det håller jag inte med om. Vem är det som har sagt det? Är det någon i skolan eller vad är det? För jag tycker då inte det. Jag tror jag ingen av dem som är här gör. Du är jättebra. Vad tyckte ni om uppdateringen då? På SSO, gillar ni den? Jag tycker den är ganska kul, men alltså det är bara så här att gå runt och samla hästskor typ. Få nya sadlar och sånt där. Det var inte så mycket annat. Men annars gillar jag den. Jag vill bara att de nya fjordingarna ska komma. Det är det jag vill. Nej, jag håller med Tess. Inte den roligaste kanske, men man får ju lite att göra i alla fall. Men ja. Allting kan inte vara roligt de gör hela tiden heller. Men SSO fyllde ju faktiskt 7 år, så lite speciellt där de väl gör det. Och det är lite kul i och för sig att det har funnits i 7 år faktiskt. Det är ganska roligt. Jag har dock bara spelat i typ 3 år. Men... Oj. Vänta. Okej. Fast den personen... Oh, wow. Den personen lät inte så mogen. Om jag får säga så Nova. Alltså för att... Det enda tipset jag kan ge till dig, det är väl typ att strunta i personen. Och jag vet att det kan vara ganska svårt att göra det, men du är inte alltså dum eller sådär. Liksom att du är jättebra människa. Så ta inte åt dig av vad de säger. Har du spelat sen SSO Contest? Har du spelat så jävla länge? Ja. Precis, Nova. Jäkligt omogen ska jag säga dig. Okej. Okay. Ja, då har du spelat jäkligt länge. Det är lugnt, Nova. Jag hjälper dig gärna. Det är inte kul att få höra sånt där. Så att jag förstår dig. Jag förstår att det måste vara jobbigt. Aha, okej. Okay. Ja. Men det kan inte ha funnits så mycket i SSO att göra då, tänker jag. Menar, nu finns det ju mycket som helst att göra. Men jag menar, det finns liksom inte så många hästar eller någonting då. Så vad gjorde man då egentligen? Jag menar, det första SSO som kom, det ser typ ut som de här jättegamla spelen. Inte ens köpa hästar. Nej. Så pass. Alltså seriöst. Nu kommer jag missa den här. Ja. Det var ju ganska konstigt. Nej, jag förstår det. Det är 7 år sedan. Så att, och du kan inte ha varit så gammal då. Så det förstår jag. Jag minns ju inte ens vad som hände för 3 år sedan. Ja, så det... Ja. Men. Hur mår alla djuren då, Tess? Mår alla hästar bra och Danne och Peppe mår han bra? Och alla hästar?
Härligt att de mår bra. Åh, vad härligt. Härligt att vara med kompisar sådär. Men sådär kan jag faktiskt få ibland också. Liksom så här, jag glömmer typ bort vad vi åt för mat samma dag. Liksom. Det, man blir ju lite fundersam. Men... ja. Det är som det är. Ja, det kan jag förstå. Att ni fick. Hur går det med ridningen annars då? Tävlar du någonting eller bara rider du för att det är kul? Eller hoppar du eller kör du dressyr eller vad håller du på med? Eller fälttävlan eller vad är det du gör? Är det något, eller rider du bara för att det är kul? Du kanske tar lektioner i och för sig, det vet inte jag. Om du går på ridskola. Det kanske då jag ska göra igen i alla fall, jag vet inte. Det beror lite på. Men, ja. Okej. Ja, men hoppning låter ju kul. Hur högt hoppar du då? Är det högt eller är det liksom bommar typ bara? Fast bommar hoppar man ju inte över, de travar man över, men ändå. Hur högt hoppar du ungefär? Jag är bara nyfiken. Så. Okej. Ja. Men det är väl kul i alla fall, kan jag förstå. Skulle också kunna tänka mig att hoppa om jag håller på med ridning faktiskt. Hoppning eller typ fälttävlan, det vore ganska kul. Eller västernridning då, eftersom att... ja. Jag gillar det mest, men... nej, okej. Ja, nej, det kan jag förstå att du hoppar olika. Nej, jag är typ lite så jag också. Jag kan tycka att det är roligare när det går lite fort. Alltså dressyr, då ska du typ så här vara fin och visa upp dig och hästen. Medan typ hoppning och fälttävlan och allt sånt där annat, då är det liksom mer fart och du tävlar mer, vilket jag tycker är roligare. Så att jag föredrar det faktiskt. Dressyr är lite tråkigt, om du frågar mig. Jag tycker inte det är så kul. Ja, jo, det kan jag förstå. Men det har väl mycket med typ så här balansträning och sånt där att göra. Så det kan jag förstå att du behöver typ i fälttävlan och sånt i alla fall. Och i hoppning också, för du behöver ju ha bra balans. Ja, god morgon då, Tatsumaki. Välkommen, får man väl säga då. Här är det god kväll. Här är klockan 7 på kvällen faktiskt. Så... men god morgon. Vaknar redan klockan 6 du då? Det var ju otroligt. Vart bor du då? I vilket land bor du? Om jag får fråga. Jag tänkte... okej. Hej då Tess. Kul att du kom.
men alltså. Jag har då ni 6 stycken som tittar. Vad gör ni för någonting? Skriv gärna någonting i chatten. Börjar bli långtråkigt. Okej, ni 7 som tittar, för nu kommer det tydligen in en till, men ändå. Okej. Har jag faktiskt inte... har jag faktiskt inte hört dem, om jag ska vara ärlig. Men det låter spännande. Faktiskt. Jaha, okej. Nej, jag frågade bara i vilket land du bodde. Alltså, vart bor du? I vilket land? Eftersom att det är 6 på morgonen. Det var det jag funderade. Inte vart du var på semester, men... Men det är kul att vara på semester också. Aha, okej. Okay. Ah, ja. Då så, förlåt. Klockan 6. Jaha, det var det du menar. Jag trodde du bodde i ett annat land. Det var därför jag funderade. Då var det jag som missuppfattade dig. Han är och äter. Äter mat, han kommer snart. Hoppas jag. Så han är väl tillbaka snart. Där var du tillbaka, ja. De frågar precis efter dig här i chatten. Jag är lugn. Nej. Jo. Varför undrar alla vart jag är? Jag vet inte, det var Tatsumaki och undrade vart du var. Sprang du eller? Ja. Varför då? Det var att du ska vara lugn. Ja, men jag är lugn. Det är ingen som har skrivit något dumt, nu är det 9 stycken som tittar, hej och hå. Alla lediga idag eller? Ska jag göra? Va? Ska jag göra då? Ja, läsa i chatten. Nej, men jag ska ju gå duscha till mina föräldrar. Så... Jaha. Måste sitta här och göra dig lugn. Ja, men jag är lugn. Jag lovar, det är okej. Och sen måste han gå på toa. Ja då, han ska göra allting. Vet du. Vem då? Du. Först ska du äta, sen ska du gå duscha och sen ska du gå på toa. Ja, det är någon som har förstått det här. Ja, då hade du nästan rätt då, i alla fall. Men... Toa behöver jag inte gå på. Nej, nej. Mina föräldrar säger, du ska gå på duschen. Nej, säger hon. Vad gjorde du duschen måndags? Ja, men ändå. Nej, nu är det 8 som tittar. Han den där Leo försvann jävligt fort. Tur för han. Nej. Försöker hon inte vara i alla fall. Men ja. Det går ju som det går. Va? Det går ju som det går. Varför undrar han vad jag är? Jag vet inte. Att du, det står ju i titeln att du ska vara med. Amen. Så att då är det väl konstigt att jag tittar här själv och pratar. Eller? Tycker du inte? Nej, inte om du tittar själv och pratar. Bra där, Tatsumaki. Det där har jag förstört. Försökt med också. Det är 8 stycken som tittar, så jag tycker nog att de ska kunna skriva någonting faktiskt. Bara om det är ett hej eller bara om det är... Ja, det är säkert sådana som inte har någon kanal och inte kan skriva. Kan det också vara. Jag vet inte om de räknas.
Nej, jag har ingen aning. Jag tror inte det. Jag tror du måste ha en kanal för att du ska... Du måste i alla fall ha en kanal för att du ska kunna skriva. Men sen vet jag inte om man ser det riktigt. Men då i alla fall, om ni tittar, skapa en kanal eller bara... Vad hände där? Skapa en kanal eller en inloggning så kan ni skriva. Jag är dålig. Nej. Men. Vadå men? Varför säger du men varenda gång jag säger att du inte är dålig? Men. Jaha. Det är ovanligt. Ja, men... Då är väl jag ovanlig då? Nej. Nej. Du är inte ovanlig. Men, men. Du är bra. Ja, men det kan väl vara någonting ovanligt det också. I alla fall för min del. Vänta, jag ska försöka plocka ut och kolla på er. Om det är dumt. Hej Andrea! Om du såg det där före mig. Eller så sitter du över den här chatten hela tiden. Nej, jag tittar så här fram och tillbaka på skärmen hela tiden. Välkommen. Du, gå ut från chatten. Varför? De är ju jättetrevliga. Jag vill ju läsa. Varför då? Varför då? Varför då? Varför då? Varför då? Varför hur? Varför det? Varför det? Jag tänker inte gå ut från chatten. Nej. Oh, jävlar, vart du tyst. Jag bara inser att du ger upp, okej? Okay? Nej, men du ska gå ut från chatten eller så kommer jag hem. Nej! Ner chatten. Ja, fast nu är chatten öppen och nu får du tåla det. Tåla det, ja. Vad för server är ni? Jag rollspelar inte, utan det är jag och jag är på Icy Volcano. Det står i beskrivningen. Kan jag inte komma och stänga av chatten då? Ja, du får komma, men inte och stänga av chatten. Ja, men. Jag måste ha ett uppdrag, jag måste... Nej, men. Vad ska du säga när du kommer hit? Och mamma frågar. Ja, jag ska stänga av chatten. Jaha. Men vem är du? Jag ska bara gå och stänga av din dotters chatt. Ja. Strunta mig, jag är en rörmoppe. Kommer lite med arbetsfixer och så står det företagsnamn. Du bara inser dem, men det är ingen rörmoppe. Det är fin. Ja. Står hästen på grisarna? Ja. Vadå då? De tar inte till skada. Stäng av chatten. Men den ska vara öppen nu, okej? Okay? Varför då? Därför. Vet du vad mina föräldrar säger? Därför inget svar. Nej, okej. Okay. Men nu är det ett svar för mig. Det är ju ett svar. Det är den namnet jag tänkte att jag uttala, men hej. Hej, men jag... Omen. Ja, men jag tänker inte uttala det andra, men hej. What? Ja. Du stänger av chatten. Men jag ska ha chatten öppen nu, okej? Okay? Jo. Jo, nej. Stäng av. Nej. Jo, nej. Nej, det fattar jag inte. Jag ska ha chatten öppen nu, okej? Okay? Hon tycker det. Tjena Elin igen. Jag har två grisar, en som heter Ester och en som heter Leffe. Ja, det var gulligt. Skriver man Ester sådär? Ja. Jag trodde det var E-S-T-E-R. Nej, det stavas med H. Ester. Du kränker inte namnet här nu. Jag gillar Ester, jag tycker det är gulligt. Min systers kompis hette det. Hette? Ja. Vad hände med den då? Jag vet inte. Okej. Okay. Det kan man inte säga. Det är mitt med det. Det tror jag inte det är. Nej, vi kränker absolut inte dig. Men man får inte säga sånt där. Så ursäkta. Jag tror inte. Alltså, nej, jag kränker inte alls dig. Men jag vet inte om man... Det är ett engelskt ord, eller? Vet du vad det betyder? Nej, inte direkt, men jag vet att det är olämpligt. Mm, det är det. Ja, så mycket har jag fått att det är olämpligt. Ja, det är engelskt, ja. Sök inte på det. Ja, du får göra som du vill, men det är väldigt, väldigt dumt. Varför har man bytt ut L mot ett P? Och S mot ett C? Lucy. Ja, men... Det är ju inte samma. Då får jag kalla dig för Lucy då, i sådana fall. Om det går bra. Som den killen kallar jag Lucy.
Men nu är det engelskt, eller franskt, eller amerikanskt, så det vet inte jag. Louis? Ja. Det är ett namn. Ja. Vietnam. Får jag spela med dig? Ja, jag håller på och gör dagliga uppdrag och levlar, så ser du mig i SSO så häng bara på. Jag är från ett annat land men flyttade till... Ah, okej. Okay. Ah, ja. Vad är det nu, Rolf? Ja, vad? Vad du sitter och andas. Ja, där var Elin. Mina föräldrar pratar. Aha. Men... Stäng av chatten. Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Nej, jo! Nej! Jo. Nej. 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 Jo. Nej. Är det så svårt att förstå? Jag är dum, ja. Nej. Ja. Ja. Nej. Jo. Nej. Stäng av chatten. Nej. Jo. Nej. Du kan inte bli förbannad med mig. Nej. Varför blir du inte arg för? Varför ska jag bli det? Det är min dator, mitt hem, mitt hus. Jag bestämmer vad jag gör och inte du. Ja, men jag sitter ju och är dum. Du är inte dum. Nej. Du bara är lite jobbig. Jobbig. Ja. Ja, men jag är jobbig. Och? Som alltid. Nej. Men. Ja, men. Vadå? Ja, men. Vadå, ja, men? Du är arg på mig. Nej, jag är inte arg på dig. Förstår bara inte. Men stäng av chatten, det är ditt eget bästa. Nej! Jag tänker inte stänga av chatten. Då ser jag ju inte vad folket skriver ju. Ja, men jag läser det folket skriver. Ja, men nu kanske jag också vill se. Får jag inte det då? Då kanske är det med det. Då kan jag väl titta själv. Men vadå? Försöker bara vara tio. Nej, men du är till hjälp, men jag vill titta i chatten jag också. Får jag inte det? Ja, men jag vill inte att du ska bli arg. Men jag blir inte arg. Du är det nu. På mig. Nej. Nu tycker du bara jag är jobbig. Nej. Ja, men. Nyss sa du att du är jobbig, ja. Sverige är ett demokratiskt land faktiskt. Ja, alltså... Nej. Vi har politiskt land. Ja, men inte demokratiskt. Diktatur. Vi har ingen diktatur. Nej. Vi har yttrandefrihet i Sverige. Vi har Stefan Löfven. Ja, fast han... Han har väl avgått. Vem är vår nya statsminister? Ja, det vet inte jag. Inte jag än. Nej. Behöver man nog inte ta reda på heller. De är ju så otrevliga ändå. Åh! Oh. Vad är det? Jag kan sitta och viska för mig själv. Nej. Hör det är jag. Nej. Gud, hur många gånger ska jag säga det till dig? Många gånger, ja. Vad har jag gjort nu, sa du lilla vän? Det går inte. Vad går inte att säga ja? Jo, men inte till... Att inte till du... mig? Jo. Men nu är det lite låg. Nej. Alltså. Du orkar inte med mig. Jo, det gör jag, men... Jag kan gå, om du vill. Ja, du får gå om du vill, men du får gärna stanna. Va? Du får gå om du vill, men du får gärna stanna kvar. Ja, men jag sa jag går om du vill. Ja, men jag vill inte att du ska gå. Men jag tänker inte tvinga dig att vara kvar. Stäng av chatten. Du tvingar inte mig att vara kvar. Varför ska jag stänga av chatten? För att du inte ska må dåligt. Jag mår inte dåligt. En dålig. Det kommer jag göra hela veckan ändå, så det spelar ingen roll. Nej. Jo. Nej. Jo. Varför ska du må dåligt imorgon för? Jaha. Ja. Tänkte jag efter skolan. Jag tänkte på skolan, men du är hemma imorgon. Nej.
ja, jag är hemma imorgon. Åh, trodde du vad det menar? Jo, jag kommer må dåligt imorgon också. Ja, men jag är i skolan. Nej. Jag ska till BUP imorgon. Nej. Nej, jag tänker inte följa med. Jag tänker inte åka dit och sätta mig och prata där. Det orkar inte. Gud. Jag ska träffa en som jag pratade med förut också. Det kommer... Nej. Jag tänker inte... De på BUP, de tycker att jag har haft ett rätt tufft liv. Ja, men... Jag har blivit nedslagen, jag är uppeldad. Ja, men vadå tufft liv? Jag har inte tagit åt mig. Nej. Varför ska jag sitta hos dig och prata? Nej, men du behöver inte säga någonting speciellt. Man kan prata ändå. Ja, fast nu vill inte jag sitta och prata med någon som att man vore dum i huvudet. Alltså... Inte. Nej. Nej. De frågar massa saker och jag bara, va? Ja, men alltså det... jag svarar på deras frågor och jag kan förvränga lite av det, ja. Men... Mm. Jo, men ändå. Alltså, alla säger samma frågor. Alla ställer samma frågor. Ja, men hur mår du nu från en skala 0 till 10? Ja, men vad? Minus 3 miljoner kan jag väl säga. Men... Ja, då blir det problem. Då ska de fråga varför också. Och så när du säger så, då säger de, ja, varför då? Man bara... Det var så de gjorde. Jag sa en 8 för att jag hade ångest då, men... Mm. Då säger jag, men varför är det så? Ja, men... Mm. Ja, men jag har ångest. Ja, varför då? Jag vet man väl inte. Jag får mer panik på sådana här människor. Vet du vad någonting som kan hjälpa för ångest? Nej, jag har inte fått reda på vad jag har ångest för redan när mina föräldrar sa att det var... Vad är det för fel? Ja, men jag vet inte vad det är för fel. Nej, man gör inte det. Det är det de där jävla psykmänniskorna ska hjälpa till med. Men det gör de inte. Det är bara en gammal avdankad människa som sitter och lyssnar och skriver ner på ett jävla papper vad jag säger. Usch. Sitter och bara säger, men jag är jobbigt. De tycker nästan synd om det fast de inte gör det. Ja, men typ. Det låter som att de tycker synd. Men så säger de till alla. De tycker inte synd om någon egentligen. PG18 livestream. Peggy är det här företag. Ja, det här är inte det från Peggy, kan jag lova. Det är åldersgränsen, så de sätter åldersgränsen spel. Men det här är inte det. PGA. Ja. Bara för att vi pratar om psykologi. Alltså, jag vill komma ner. Och skämt med det här. No. Då gör vi så här, nu ska jag vara psykologisk. Från en skala 1 till 10, hur jobbig är jag? 0. Fan. Minus 318. Men varför då? Minus 3 miljoner. Varför då? För att du är inte jobb. Men vadå, jag är inte stöttande innehåll, jag kan gå. Men va? Nej. Vad fan snackar du om nu? Ja, men de skrev så chatt. Alltså. Ja, då, men då är det väl de som är det. Nej, men de menar till Peggy 18. Min dator håller på att uppdatera. Ja du André, det kan ta. Det här spelet är inte från 18 år. Det här är från typ 7 år, det här spelet tror jag. Nej, du det, tänkte är 4. Det är från typ 3 år, det här spelet. Visst, jag tänkte på att jag har ett spel som det står 3 på. Hur fan kan en 3-åring veta hur man kör ett bilspel? Ja, men det är lämpat för 3 år uppåt. Hur fattar man att en unge ska kunna hålla i en handkontroll och bara, ha, men försöka höger. Är det 8 plus på Star Stable, Andrea? Det var då jäkla att ta i. Ja, men fan, man måste ju veta vad man gör. Det är ett hästspel för fasen. Ja, men... Du kan ju inte mörda hästen, liksom. Om du ramlar ner för ett berg. Jag behöver psykiskhjälp. Du är inte kort. Jag, jo. Nej. Det är det jag har fått hört hela livet. Jag säger ju att du inte är det. Du om någon säger väl att jag är kort. Va? Ja. Förut, ja, men inte nu. Amen. Jag är inte kränkt för att jag är kort. Du är inte kränkt alls. Men det här. Inte av mig. Nej, men du är den enda. Och alla som tittar då. Förutom typ 2. Ja, men de vet inte vem du är. Nej, men ändå. De kan inte säga något dumt om dig. Kan de väl?
Ja, men de kan säga något dumt, men jag tror inte du kommer ta åt det, för de vet ju inte vem nej. Det är. Nej. Nej, men de tittar ju på min kanal av en anledning. Ja, att de vill se vad du gör för bra saker. Ja, och hade de inte tyckt om det jag gör hade de ju inte tittat. Exakt. Så att, det kan jag ju tänka mig. Eller jag hoppas ni tycker om det jag gör i alla fall. Annars hade de väl inte tittat, men ja. Jag kom på varför alla sticker när jag kommer in i samtal. Jaha. Det är för att jag piper hela tiden. Nej. Jo. Nej. Jag sa till mina föräldrar då när vi satt åt nu, så sa jag, vad gör jag? Sitter och pratar jag med vem? Ja, med en person. Ja, men... Mm-hmm. Och så kommer de med frågan, har ni inte tänkt till för 20 egentligen? Vi har suttit och pratat om det här ett bra tag nu, så jag bara, ja men när då? Jag har haft hela sommaren på det, men det kommer ju på att prata nu efter sommaren. Ja, jo. Men bra, dina föräldrar är åt det hållet då. Mina släpper knappt iväg mig alltså. Nu kommer Toffe tillbaka, men de, ja men. Ja, välkommen tillbaka Toffe. Nej, men de är, alltså de litar inte på folk de inte känner i verkligheten typ. Bara för att de tror att det är så mycket skit ute på nätet, så därför. Då är jag skit. Nej, men alltså. Men. Ja, men. Jo. Nej. Men de har sagt att jag får göra vad jag vill, bara jag vet vad jag håller på med, så. Ja. Jag bara boka en resa. Du måste veta vad du håller på med. Ja. Nej, men alltså med att åka någonstans eller träffa någon eller så. Du, Toffe, vi vet vem du är. Du behöver inte skriva gissa vem som är back. Och du behöver inte skriva på engelska, för det är en svensk. Välkommen. Jag har så svårt för engelska. Ja. Jag fattar inte varför. Men då vet du inte vad hon skrev där då, eller? Ibland vet jag vad hon skriver. Ibland vet jag inte. Ja, jo, men det förstår jag. Jag har bara svårt för när svenska personer ska skriva på engelska i svenska grejer. Mm, ja, jo. Jag har bara lite svårt för det. Ja, det kan jag förstå. Hon har en bil. I don't car. Nej, car står det. Men car. E-car. Car. Racer-car. Nej, det blir racer-car. Det låter som en racer-hare. Men... racer-hare, det. Lite Tony Irving. Ja, lite då. Det var en annan dialekt. Det hörde. Han är ju... Vad fan är han för dialekt? Amerikansk. Jag får att han är brittisk. Ja, brittisk eller amerikansk eller... Bara för att man pratar så där i Brittland. Han bryter... Det säger också Brittland. Ja, men vad heter det då? Stor Britannien. Okej, okay. Ja, men Brittland. Det är fan samma. Ja, jag brukar också säga Brittland. Folk ja, men, det... Ja, men det är Brittland. Ja, men det är Brittlands enklast. Drottning. Toffe, om du ska skriva på engelska får du gärna skriva ren engelska. På svenska. Skruv. Skruv vet jag inte vad det betyder. No. Ja, jag förstår inte alls vad hon skrev det. Time for, det vet jag, tid för. SSO. Och hemma någonting. Men det där skruv vet jag inte vad det är. Och barks. Barks. Barks, WARK. Ja, det vet jag inte heller vad det är. Inte work, utan barks. Mm. British engelska. British engelska, okej. Okay. Birth engelska, alltså. Alltså. Grattis på födelsedagen. Vad fan händer med det? Jag är inte rolig. Varför tror jag att det är för mig? Jag är jättetråkig. Ja, du. Kommer du till någon som precis har fött barn och säger grattis på födelsedagen, då blir de nog inte så glad, tror jag. För birth är födelse, så... Ja. Men jag är dålig. Vet ni vad man skriver en låt? Nej. Va?
Ja betyder ju faktiskt ja. Jo och ja är inte samma sak. Slänger jag saker här? Ja, du gjorde det när jag var tråkig. Jag märkte det. Du var inte tråkig. Jag hade ju inte skrattat om du var tråkig. Ja. Nej. Men var inte rolig. Men du var inte rolig. Vad är det nu? Jag är inte rolig. Nähe. Vad är du då då? Jag är tråkig. Nej. Men. Vadå men? Ja men. Men. Åtminstone en i chatten kan skriva att jag är tråkig. Hallå? Mhm. Sluta vara så låg. Va? Vad? Sluta vara så låg. Hallå? Ja. Hör du? Ja. Lugn. Ja, men jag är lugn. Elin. Elaine, nej Elin. Tjena Elaine. Elin. Får jag spela med den? Nej. Jo, betyder väl inte hej? Det är bara någonting Toffe håller på med. Håller på med? Man ska inte hålla på med droger. Va? Nej, nej. Vadå? Jag håller på. Ja, jag får ingen luft. Vadå håller på? Jag vet inte, fråga inte. Nej. Va? Håll inte på med. Det gör inte det. Skakar. Mm-hmm. Blir du stressad av det här? Nej, men... Orolig. Jo, Röjling, du är så välkommen. Ja, himla. Dörrknarren, ja. Ja. Ja, just det. Ni som tittar nu, som spelar Star Stable och spelar på Icy Volcano, den servern, kan få gå med i våran klubb om ni vill. Vi har Mustang som klubbhäst och är, jag kan visa hur många vi är. Vi är så här många nu. I klubben. Och ni har klubbinfo här. Outfit och så har vi inte valt än, nej. Men, och så har ni lite att väcka upp planering och sånt där. Stopp och belägg. Jag har ett litet inflikande här. Uh-huh. Lägg något av, för nu lägger ni av. Så. De håller på att börja bråka. Du kan inte stå va heller. Nu har jag fått en dominera också. Jag vet av Bam. Jag vet av Bam. Vad ska hon in dit och göra staketet, sa jag ju. Vad fan ska hon in dit och göra? Ja, men... Jag kanske borde gå. Nej. Varför då? Jag har just dålig stämning i chatten. Nej. Jo. Nu blir det bråk. Jag vet inte vad det är med Rolf Elaine.
Alltså jag har så svårt. Vadå? Ja men jag säger ju hon. Ja men. Men säg namnet istället då. Dåligt. Ja. Men. Plastpåse. Hör du? Mm. Grattis. Va? Jag är dålig. Nej. Men jo. Nej. Jag är inte dålig. Det blir jag kränkt. Nej då. Du har sagt nej nu 5 gånger i rad på det jag har sagt. Mm. Låter jag annorlunda? Nej. Låter jag bättre nu? Mm, du låter exakt likadant. Tjena Mr. Alex, välkommen. Men vad... Toffe, får... hallå. Sluta. Vad gör du? Aha. Ja, men ändå. Vadå? Alltså, den skrev en grej som han inte fick, men ändå. Ta inte bort utan att vi har sett. Men det där kan vi ta bort. Den fick jag inte ta bort det, okej. Okay. Vadå, jag har inte modden. Jo. Ja, men jag ser inte de här meddelanden ni får upp. Det är lugnt, Mr. Alex, men tjena. Välkommen. Nej. Hörde du det där? Mm. Ska, Toffe. Det är lite mer menat till dig också. Ja, tänk på vad ni gör. För att alltså... Ta inte bort någonting innan jag har sett det. Eller Rolf har sett det. Ja, men... Alla kan väl skriva fel. Det gör ingenting, Toffe. Lugn. Han har alltid undrat vad det här går ut på. Alltså Mr. Alex undrar vad det här går ut på. Alltså det är... Du ska springa med en häst helt enkelt. Nej, så. Det, du har faktiskt en story i det här spelet. Ja, du ska samla grejer. Du ska Okej, jag ska faktiskt. Du kommer hit till, vad heter det, till Jorvik som nybörjare i typ så här och hålla på med hästar och sånt. Och så får du din första häst och sen ska du hjälpa ödesryttarna och göra så att de onda inte förstör den här världen. Och så har du lite små uppdrag och så som Rolf sa att du levlar och du köper hästar och tar hand om alla hästar och... Det uppdaterar sig varje onsdag så det kommer nya saker hela tiden. Alltså varje onsdag då. Och man kan bara så som jag gör nu också. Bara springa runt som häst. Eller så har du så har du gubbe och sadel och träns och hela skiten. Vad ska jag vänta på? Varför Toffe? Och det finns liksom olika hästraser också som man får liksom välja. Det är väl typ det man gör. Vi ska fortsätta mjuta mikrofon. Varför då? Jag skulle vara tyst.
Ja, men förlåt. Jag... Nej. Ja, men, jag, du behöver... ja men du behöver inte vara tyst. Jag är jobbig. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nu skrev det i chatten. Hallå. Mm. Lugn. Nej. Jennifer. Ja. Lugn. Ja, ja. Behöver inte vara arg. Nej, nej. Nu undrar jag om jag är gammal och att vi inte menar något illa med det heller. Ha det lugnt, Toffe. Ja, jag kan säga hur gammal jag är. Jag bryr mig inte, men... Vadå? Jag bryr mig inte. Jag står till och med i beskrivningen hur gammal jag är, så att... Och jag är 16, så... Ja. Lugn. Du är lite arg. Mhm. Hallå? Ja, jag vet. Varför är du så bekymrad för? För att jag är det. Skriv. Ja, men... vad ska jag skriva då? Ja, vad som bekymrar dig? Allt. Fast just nu är det som händer imorgon, men jag kan inte göra någonting åt det. Du kan ju stanna hemma. Mm. Va? Jag vet. Du behöver inte lägga på samtalet. Va? Ja. Nej, jag bara... Jag... Nu fick du ett stöd av en prenumerant. Tack så mycket, Mr. Alex. Härligt. Kan man ställa tid på datum? Ja, det kan man väl. Vadå då? Man får en sån här timer på minnet så att det är den dagen idag. Ja. Det kan vi göra. Jag gillar att inte hon skriver hela ditt namn. Mm, jag vet. Tycker du det är jobbigt? Det... Jag menar så när folk inte säger ditt hela namn och sånt där. Det gör ingen. Förutom du, typ. Jag tror inte jag har hört mina föräldrar säga mitt riktiga namn på typ alltså, flera år. Så att, men... Ja, nu har vi 76 stycken och det är trevligt. 75. Nej. Du menar du har 76 stycken? Ja. Men menar du då? Men. Vi. Vilka vi? Ja. Vadå vi? Jag vet. Va? Jag vet inte. Ska jag kanske vara tittare på? Nej då. Det är jag som är tråkig. Nej. Jo. Det är jag som inte gör någon nytta. Nej men, jo det gör du.
Men jag sitter här bara och pratar i bakgrunden som en idiot. Ja, men vi kan spela någonting annat om du vill. Det är lugnt. Men jag har ingenting att göra här. Så jag skulle gärna kunna spela någonting annat. Spelar du? Amen. Ja, då öppnar jag serven då, så får du väl komma in om du vill. Ja. Mm. Jag är inte idag. Jo. Va? För mig är du inte det, men... Låg. Jo. Jag tyckte du sa att, vad heter det, att du inte var Rolf. Jag bara, okej. Men jag är inte låg. Nej. Men det är ju bra. Inte mycket. Nej, men... Vadå? Ja, men... Vad... Men lite låg kan man vara. Gud, vad jag kallar dina frågor. Men det är kul med frågor. Ja. Du ställer inte så många. Nej, men... Ska jag ställa för frågor? Mina föräldrar kallar mig Jeppe eller Jeffe, typ. Ja, bara för att min pappas kompis började med det. Jeff. Ja, typ. J-E-F-F. E. Jeff. E. Jeff. E. Ja, inte så. Men ja. Jag heter Jennifer. Men jag säger inte mitt eget namn så ofta. Bara för att jag tycker inte om. Du har tror aldrig du har hört. Nej. Det har du. Måste du ha sagt ditt eller? Jag har inte sagt mitt. Nej, men. Ändå. Jag tänkte säga att jag tar illa upp av att höra mitt namn. Även om någon annan säger det. Ja, men jag tycker bättre om Rolf. Men jag blev kallad det så mycket och det... Det är bara det. Okej. Ja, men... Tycker Rolf är lite roligare namn. Men det känns lite bättre än mitt egentliga namn. Ja, men... Det passar lite mer. Tänkte jag säga. Jag tycker inte riktigt att han passar. Nu? Mm. Gud vad alla ska tycka att mitt namn är fint. Jamen. Vadå, jamen? Men jag tycker det passar i alla fall. Brinner det här någonstans? Om du inte skulle ha veta mitt namn, oj. Då skulle du tyckt att Rolf var bättre. Ja, för då har jag ju inget annat namn på det. Ja, men alltså, det har gått flera år sen när du fått veta. Jaha. Då skulle jag tyckt att Rolf var mycket bättre. Det låter mycket bättre, det känns mycket bättre. Då så lär ju du kan välja själv. Det är ju lite roligare. Ja, jo, men... Mitt namn är lite tråkigt att säga. Och... Nej då. Jo. Nej. Jag gillar ditt namn. Och så är det en slump och så kommer dina föräldrar och... Spelar ni få? Och frågar vad jag heter. Roligast är ju att du heter lika som våra grannar. Va? Mm. Nej. Vad håller du på med? Oj. Vad gör du? Det låter väldigt mycket. Drar. Vart är den? Där. Den här. På datorn. Ja, jag gör inte det just nu. Vadå då? Vart det låter jättemycket. Wow. Vad tuggar? Vad har du i munnen? Ja. En vadå? Hallå? Mhm. Vad har du i mun? En morot. En honung? Vad är en honung? En morot. Norot? Ja. Norot? Nej. En...
En morot. Varför har du en morot i? Vad ska annars ha den? Varför har du ens en morot? Det är gott. Ja, men så du sitter och tuggar på en himla rå morot. Hur gör jag mår bra? Ja, jag mår bra. Jaha. Nej, jag inte. Men det var en annan sak. Mitt finger. Nej, är det... Nej. Blöder du fortfarande? Ibland inte. Petar på hur det är liksom. Ja, det är ju dumt då. Peta på det? Ja, om du blöder så är det dumt. Kan använda denna? Nej. Kom in på servern istället. Men det var då du ville ha äckel. Ja. Nej, inte du. Jag vet det, men... Ja, Lorsa. Jag vill ändå ta det som att det är jag. Ja, fast du skulle aldrig säga så till dig. Jag vet, det här med trappan blev fult. Oj, sorry. Jag glömde bort bilden. Bra att du sa någonting, Tuffe. Vad har du missat? Ja, jag tror inte du har missat så mycket, faktiskt. Jag har nog inte missat något viktigt i alla fall. Men om man får inte skriva så... Vänta. Aj, aj, aj. Vad gör du? Va? Vad gör du? Jag fick någonting i armen. Någonting i armen? Åh, jävlar. Ja, men alltså... Du vet när man slår i armbågen eller någonting och hela armen bara domnar bort. Mm. Så fick jag nu när jag vred armen på kudden. Oj, det är dumt. Oj, oj. Vänta, orkar du vänta 2 sekunder? Ja. Jag får plocka ut datan. Det gör du, jag tar sig. Va? Ja, och du läser i livechat. Ja, men jag letar efter min datamus. Jaha. Alltså, vad är det här? Vart är min datamus någonstans? Men det vet inte jag. Nej, jag vet. Ja. Ska du ut i skogen nu, Toffe? Vad ska du ut i skogen och göra nu? Samma anledning som du var ut i skogen. Plocka blå. Ja. Jaha. Nu. Va? Det är lite mörkt för att gå i skogen nu. Vart är du? Nere i minen. Nej, men... Skjut mig inte gärna. Nej, jag... tänkt på det. Mm. Att jag är ett... Nej. Varför tycker du det? Nej, okej, topp. Att du är inte dum. Vart är du i minen? Där var. Vad gör du? Jag ska inte plocka upp din kobbel. Det gör ingenting. Du kan få gå och lämna den om du vill. Jaha. Naturligtvis. Va? Att jag inte... Alltså, ja. Vadå? Jag ville bara göra det så hon kommer på ytan. Men alltså.
Bara för att jag har mat på mig, men... Det är för att hon inte är uppe, hon inte kan vara i sitt rum. Fast det är hon ju. Nej. Nähä. För hon kan inte gå in i sitt rum och rummet är i spån och man kan inte öga i spån om man inte är uppe. Fast jag har då inte tagit bort mina som uppe, så... Inte jag än. Så då måste du ha gjort det själv, Toffe. Som jag brukar göra så här. Men... Va? Okej, jag ska inte. Nej, bra. Jag kan bara sätta tillbaka det till OP sen igen. Men... Jag tänker inte tillbaka OP än. Men... Jag tänker banna dig. Ja. Vad gör du nu? Är du dum? Nej, då är det inte dum. Men... Ja, men nu gammal, jag vill kanske... Får du låta som att jag är jobb? Nej. Nej. Det är bara bra att det är någon som tycker att det inte är jobb. Ja, ja. Toffe tycker inte heller du är jobbig. Vad ska jag göra med så att någon jävel tycker att jag är jobbig? Mina vänner tycker i alla fall att jag är jobbig. Jaså? Ja. Ha? När jag kommer, men jag är inte du igen, så går jag. Mm. Ja, då är de ju väldigt idiotiska. Jättetrevliga. Nej. Ah. Du trodde att jag skulle slå dig. Men varför? Va? Vänta. Det är bara två hjärtan kvar, vänta. Ja. Det är någonting som låter här. Kan vi ta reda på? Vad låter det som? Jag hör då ingenting. Det lät som något jäkla underjordiskt monster. Du menar tåget? Går det tåg här? Det går, man hör ibland, jag har ju sån där döva som man ska se var det låter ifrån. Ja. Eller vad man ska se, då står det att det är minecart rolling eller någonting. Men det är ingen minecart som man har gjort som, nu är Elaine. Ja, jag såg det. Välkommen. Nej, Elaine, du får inte vara med. Aggressiv. Många gånger ska vi behöva säga det igen. Du får inte vara med bara för att vi är på privata sörrbröd, det är därför. Skulle jag... Nej, nej, nej. Jo. Nej, okej. Okay. Va? Nej, men... Vadå? Ja, och du är för ung. Eller vadå? Jag? Ja. Nej, men jag tänkte... Jaha. Ja, en dålig. Mhm. Vill du ha lösenordet till ditt Minecraft-konto, Toffe? För det är inte så att jag inte har det. Nej. Nej, det märkte du inte förut. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Jag har inte märkt. Nej, nej. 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 Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Ska vi slå vad? Fan. Ja, nej, jag vill inte slå vad. Tack ändå. Nej, nej. Om vad då är frågan? Varför ska man alltid ha allting på USB för? Ja, det är väl bra att ha det. Ja, men när man väl behöver någonting då... Hittar man inte på det. Nej.
Så. Kontroll B. Enter. Vem är Nova? Ah, hej Nova, välkommen igen. Nova är en typ en kompis till mig kan man säga. Varför har du gjort det Nova? Det tror jag inte eftersom att du skriver. Ja men inte Nova den vi pratar med. Jo. Det är väl hon? Ja. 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 Vadå då? Ja. Ja, vadå ja? Ja men vänta. Så, kryssa ner. Ut till en jävla ravin här. Spräng inte sönder den just nu. Oj då. Oj. Det här var ju dumt. Nej, jag klickar på fel knapp. Vi spånade ju. Aj. Man får inte teleportera. Får man inte? Nej, inte operera. Men mamma! Sluta på en gång. Okej, ja. Men inte du. Och så prick! Ja, så äntligen. Jaha, varför dog du nu då? Ja, det såg jag ju i och för sig, men... Nähä, varför inte då då? Oj då. Ja, vadå oj? Vad säger du så? Ja, inte då. Inte? Nej. Nej du. Va? Nej du. Nej. Nej, nej. Inte röra vår stuga. Nej. Då rycker Rolfs båge. Vart du dissad av dina vänner? Ja, det var ju väldigt otrevligt, Nova. Nej, du blev inte rädd. Nej. Jag blir inte rädd för dig. Jo. Nej. Oh, yeah. Varför får man upp... Vadå? Jag är bara dålig. Nej, har jag sagt åt dig. Titta här nu. Det var en som svarade ja. Ja, du! Det var ingen annan. Jag har bra självförtroende. Det har du, ja. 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 Säg. Du vet vad självförtroende är, eller? Ja, när man tycker att man inte är dum, utan man tycker att man är bra och bla bla bla. Ja. Det verkar ju inte så om dig, eller men... Ja, ja. Att jag är dålig? Att du verkar tycka att du är bra? Ibland, men alltså... Alltså? När det kommer till mina vänner, de tycker inte alltid att jag är bra. Nej, men nu tycker jag det. Men ja. Jag inte tycka det. Men jag tappar mig själv i lavan hela tiden. Ja, det är väl dumt. Jag blev tappad som liten. Oj ja. I lavan. Det var ju hemskt.
Jag vill bara göra en sak. Vadå? Men du... Jag har lovat att vara snäll. Men gör det då. Nej. Nähä. Jag ska vara snäll. Men du är alltid snäll. Men du är bara lite jobbig när du dödar mig hela tiden. Jag har alltid jobbig. Du är inte alltid jobbig. Men försvinn ditt äckliga as. Okej. Okay. Men jag vet att du inte menar mig. Jag vet det. Nu blir du rädd för att du såg mig. Nej, kan du stänga av lavan? Sätt ett block i hålet. Ja, okej. Okay. I hålet. Till. Ja, men sådär då. Men, ja. Ja, men det försvinner. Ja, vad bra då. Nej, men, vad gör du nu? Men jag skulle stänga av den här lava-grejen, men jag misslyckades. Ja, märkte det. Jag har misslyckats. Alltså, jag gör ingenting rätt idag. Va? Jag gör ingenting rätt idag, jag eller? Jag är till och med ihjäl dig, nu är det illa. Vad ni dör? Ja, men vadå vad ni dör? Det är väl bara jag som dör? Ja, det är Rolf som dör hela tiden. Ja... Anledning? Ja, för att... Du, ja... Vadå anledning? Men jag vet inte riktigt. Du kan komma in på servern om du vill, Nova, för här är vi ju med. Aj. Nu vi... Nu... Men hon är redan med här. Nu menar att jag delar någon. Aha. Vad tänkte du säga? Alltså, dålig. Men... Men jag vet att... Jag tycker det. Mm, bra. Minecraft-serven. Minecraft-serven. Ja, oh, jag är då. Nej, sluta nu. Ja. Snart säger jag. Ja. Vad? Vad har jag gjort? Du har inte gjort någonting. Men vad är det då? Ja, det är ingenting. Du är bara helt otrolig. Dålig. Nej, bra. Vad gör du? Vadå, är det fel på att jag säger att jag är bra? Nej. Är det verkligen inte. Fortsätt så det. Kan aldrig en pil flyga baklänges nu? Nej, nej, nej. Det verkar inte bättre. Vad då att en pil kan flyga baklänges nu? Sköt du på mig nu? Eller vad gör du? Alltså. Ja, men. Vad håller du på? Nej, inte där. Har du ingen dator på grund av SSO? Det var ju väldigt konstigt. Hur menar du, Nova? Stugab. Mm. Stugab. Stugab. Stugabben. Så. Stugbab. Rör runt stugbab. Lär. Bra det går. Nej. Hålla för dig själv. Och jag hör er i live så ni kan prata där till riktningen. Mm-hmm. Du! Vad gör du? Känner du igen den här grejen? Ja. Det där har hänt mig också. Ja. Ja. Nu var jag dålig. Nej, du är aldrig dålig. Det är jag som har gjort att den dator inte fungerar. Nej, det är det inte. Har du någon gång stött in... Stött? Stött? Nej! Jag gjorde ett konstverk. Ser du vad pilarna ser fina ut när man är i en cirkel? Förlossnade de inte? Aj, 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 vad fan!
Så. Ja. Kan man göra en liten extra touch på det här, så? Men. Ja, men vadå? Varför dör du hela tiden? Varför dör du? Ja, men jag dör på det. Ja, ej, inte. Jag är inte dum med dig. Hä? Tänk om du tänker. Tänk om du tänker. Ja. Tänk om du tänker vadå? Jag kan inte prata för att jag är dum i huvudet. Ja, men då är jag jävligt dum då. Du kan ju prata svenska. Ja, jag vet. Nej. Men... Jag högg upp mig på ett ord som en himla gammal dator. Ja, nog vad jag vet varför. Men är inte det klart? Aha. Men har inte du någon dator på grund av det? Det var väl inte ditt fel, eller? Nej, men de har ju tagit in hennes dator. Amen. För att kunna analysera. Nej, ja. Nej, men... Ja, okej. Så. Vad är det? Nej. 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 Vadå? Vad gör du? Vad jag gör? Ja. Inte störa dig. Men, du stör. Den lilla vän. Va? Du stör inte mig. Jo. Nej. Men. Nej. Du stör inte mig. Har jag sagt. Du får tycka att jag är jobbig. Men det kan jag. Ja. Kom. Och det är mina damer och herrar. Det är bra. Ja. Ja, det är väl jävligt bra. Eller? Ja, ja. Men, ja. Men, akta lite grann. Vadå tjej? Va? Kan du gå fram lite? Ja. Nej, men. Ja, men lugn. Så. Varför skriver hon till sig själv? Toffe, varför skriver du till dig själv? Det är för att hon är tråkigt. Ja, men typ. Du skulle ha sett mig för innan vi började prata. Jaha. Aj, aj, aj. Då var jag, riktigt dum i huvudet. Då satt jag och skrev med mig själv inne på en öppen server. Men du, lugna ner dig. Svenska får människor. Trevligt. Ah, hej, Toppes. Ja. Nej. Men jag tänker inte döda dig. Va? Jag skulle inte döda dig. Nej, men jag... Oj. Vadå? Ja. Vad var det ena eller andra? Vadå det ena eller andra? Och jag är hungrig. Nu äter lite mat. Nej. Vadå nej? Jag vill inte äta mat. Okay. Jag ska gå och hjälpa Toffe lite. Det verkar inte bättre. Nej, men då kör du den. Jaha. Ja, hon är lika. Ja. Mhm. Ja, aha. Mhm. Så okay. Välkommen var jag. Ja. Jaha. Tittar han på liven eller?
Ja, det gör han nästan som att hon har hennes dator på. Det är klart hon, han gör det. Gör det. Ja, men det gör det. Ta hjälp. Men jag ska inte göra någonting mot dig. Okej. Okay. Vadå? Där var han, ja. Vart då? Gud vad de håller på att gräva. Vart då? Kan jag putta ner vagnen eller? Hallå? Han märker inte ens att det... Kom här! Vad ska jag göra? Vad ska jag vara? Va? Jag slog han och han reagerar inte ens. Ska jag göra någonting? Nej, nej, du står hej. Dö. Skyll dig själv. Dö. Tep jag mig till dig. Da! Da! Förebarna lite, va? Hoppas inte hon har slått bort våra diamanter på det där. Va? På det där som ligger i kistan. Man kan väl inte göra diamantestorm? Kan man inte? Han kommer. Är du rädd för han nu också? Nej, jag skulle vilja... Nej, jag också. Det var mycket. Oj, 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 titta inte, jag ska ta mat. Titta på mig. Jag ger en lite mat. Hör. Ta den. Ät. Inte fusk. Gnisse. Hjälper han nu också? Nej. Nej. Oj! Oh my god! Stå still, människa! Åh, vad fel människa. Nej, men, låt mig. Här, ta den här, den är skitbra. Där du bilder på. Det är typ en som bilder kvar. Ja. Den var på rödast av rödast. Han har inte ens några pilar. Dålig. Var ingen spånägg på mig? Slå ner! Öppna! Fan, jag vill inte slå ner han ju. Bo! Nefer. Mm. Gör som jag gör. På den här sidan. Nej. Nej. Inte bara så. Rasist nu. Jag. Tack. Nej, var vem var det? Det var jag. Nej men. Jag ska. Nej. Men. Du stör inte. Mm. Vet du vad jag tyckte du sa? Du stör inte. Du stör inte mig. Det är fjust han är. Nej, då går jag väl upp då. Nej, vadå, va? Hallå? Jaha. Vad menar du? Ja, om inte du vill vara med mig så går jag. Men jag vill inte störa. Men du stör inte, kom nu. Kom. Jag vill inte vara i väg. Kom. Men jag vill vara i vägen för den här. Ja, men. Jag trodde han dödade dig. Vänta, jag vill ta hand om honom med min båg. Spindelspanor. Spindelspanor lappanito. Varför? Vi gör som vi gjorde med Toffa. Va? Spring över fort som fan. Spring över fort. Och så tittar F5 när han kommer. Han kommer nu. Jag ser name-taggen. Tillbaka. Akta man ser dig nu. Han kommer nu.
Han står där. Boy. Vi skjuter och slår samtidigt. Så det är bara skjut. Så fort han kom. Men vi måste se när han kommer. Jag ser inte. Nu. Akta han ser. Men nu ser man ju ditt asch, eller? Vad gör han där borta? Ja, jag vet inte. Du får väl gå och fråga. Hallå, vad gör den där borta? Så är det man skriver. Fan vad aha. Hallå. Hallå på dig du. Är det fuskakor de har i den här kistan? Fan, det var inte fuskakor. Vart är fuskakorna? Det där är framfuskat. Vet han inte vad hans syster heter? Nej. Vad fan slår i? Va? Oj, jävlar vad fuskakor. Tala du kan. Länsar hela stället på fusk. Men nej! Din lilla... Nej, du! Mannen! Unge. Jag höll på att skjuta. Han är ingen unge, han är bara... Mannen, sa jag. Jag tycker så ung. Nej, men fan. Hörde du det? Nej. Teleportera mig! Nej, men han är i nedre. Jag ska ta alla andra fuskakor som finns. Så. Du vet vad han är inne i nedde? Ja, för jag såg att han gick in i portalen. Nu har de inga fuskakor på. Där ute då? Vart där ute? Men. Ja, jag är dålig. Vart där ute? Jag är dålig på att förklara. Här ute står det i alla fall fuskkakor idag. Ja. Ja, då så. Ska jag ta hand om honom? Ja. Hallå, jag vill hälsa på. Hälsa på. Hej. Åh nej! Nu har jag varit han är. Hon. Nej. Gick han in igen? Nej, inte vet jag. Han gick väl inte sin koja? Han gick till Toffens rum. Ja, jag ska väl hälsa på. Jag ska få hälsa på. Och så är det här nere. Får jag komma och hälsa på? Ja, jag är redan nere så det gör väl inget. Det går bra. Det är jättebra det. Han står längst bort i korridoren. Ska jag skjuta han? Ja. Vänta. Okej. Okay. Fan, jag missar säkert. Men snälla. Missar du seriöst? Nej, men det är för lågt i tak. Det är lågt i tak. Ja, det är för lågt i tak. Du får ju komma. Jag kommer ju. Fan, jag tänkte skjuta gången där innan du kom. Lite mörkt där, va? Sniper, akta! Akta! Sniper, elit! Fan. Det är för lågt. Ja. Pilen får ingen bra start. Hallå!
Ja, det här vill de tydligen inte ha. Vadå? Det här. Järn och sånt där. Ska jag? Ja, ja. Hej, hej. Slår de inte på jävla dörr. Hallå. Vad håller du på med? Fan. Oj, vilken fritid man har. Jävlar! Fan, jag missar. Wow! Wow, så tog jag. Nu ska jag ta er an till det här och bara... Ja, men herregud. Va? Men Rolf, kom in. Va? Fågelrogers, ja. Men nej! Vad är det här för jävla fisktortyr? Våran damm är mycket bättre. Vänta. Vi har väl ingen damm? Har du en till hink? 1, 2, 3, 4. Har du jag fem har... hinkar till? Fem hinkar till. Jag har så många järn. 32 järn tror jag. Men då behöver vi ett crafting huvud. Du har sprängt här nere. Wow. Och en häst. Du, jag tar inte order från främlingar. Så att skit ner dig du, din lilla kar. Va? Ja? Tillträde förbjudet om man... Ja. Va? Han på dörr bara. Åh nej. Fan vad det är zombies här alltså. Har du lite jord? Nej, tyvärr inte. Hur ska vi göra på ett strikt sätt? Jag går hem. Jag går också. Jag måste släppa ut dem här. Innan de bor i den här lilla hinken. Jaha. Kan du döda mig också då? Eller så? Den easy way hem, det kan vara teleporten. Okej. Nu regnar det, har jag. Jag måste hitta ut också. Vänta, varför gjorde hon sin bror till OP-fan? Ja, det var väldigt konstigt. Jag måste fixa det borta, det. Nej, jag ändrar på en fisk. Ska du få vara med eller? Vem? Du. På vad då? Jag ska släppa ett fiskar någon. Ja, vänta, jag ska bara... Oj. Gå ner och fixa toffe. Jag sätter mig här på bryggan, kom dit sen. Ja. I regnet. Hallå! Han missar mig totalt. Kan jag göra så att någon annan sitter ner? Oj, här. Tror det. Det kunde jag inte.
Ja, okej, Toffe, sorry då. Va? Nej, hon skrev att det var vi som satt lite riffa i OP förut. Du är i där, du är. Vänta, fäll upp den där. Nej. Oj. Jag trodde fisken skulle landa där på. Och så laxen. Så. Vad har du missat, William? Jo. Missa vadå? Jag har blivit. Ja, du, William. Ja, men. Ja, va? Du kan bada, tycker jag. Mm. Så. Drunkna inte där nu. Du, va? Drunkna inte där nu. Va? Upp! Ja, men jag har 5 bubblor kvar. Ja. Jag fick mer av det där. Varför fick jag mer luft då? Nej. Hur då? Ja, jag vet inte. Jag fick mer luft av någonting. Ja, inte jag. Kom ner hit igen. Jag fick luft av någonting. Jag fick en extra bubbla av någonting. Jag märkte det. Jag fick det jag också. Men upp med dig. Hörru. Den här skylten kvar under bron. Ja. Jag har då inte tagit bort den så. Den sitter kvar här under. Ja. Fan. Jag förstör den. Ja då, den sitter kvar. Stannar du kvar där och vart är du? Ja, jag är på, här på land. Nu drunknade du, hörru. Vad är katten? Hur? Katten? Jag kan inte. Nej. Toffe, han har visst missat. Sluta nu. Ja, det har han. Han har missat ganska mycket. En potatis. Du var tjurig. Du är, Toffe. Är de kvar, Göran? De är inte ute efter mig ändå. Nu är de ute efter mig. Nu är de ute. Jag kommer dö! Men det är inte! Jag har ett halvt hjärta kvar. Åh gud! Jag har fått en tråk. Va? Jennifer? Ja? Bra. Du, han låter. Va? Han låter. Ja, du är lite låg. Nej då. Ja, men du menar inte jag så låg utan volymen. Jaha, nej, men jag pratar till. Ja, det är en arg hund på mig här. Jaså? Ja, det är en varg. Då har du slagit den. Nej, jag har inte slagit den. Han tittar på mig med röda ögon. Men då är den arg på någonting annat. Om den inte attackerar då. Vart är du? Jag är på berget. Jag kan komma hem. Ja, där. Nej, den är arg på någonting annat. Ja, jag är här. Va? Här. Va? Där. Alltså, såg du inte mig? Nej, det var massa buskar i väg. Ja. Och den här. Jag tror den är arg på mina hallucinationer. Vi har tappat en tumme. Har vi? Upp. Jag ser att vi har 6 stycken. Ja. Jag ser att vi har 7, fast vi hade 8 förut och sen fick vi en minus. Ja, faktiskt. Jag skulle vilja göra en grej. Vadå? Kom till huset. Mm. Det är sköldpaddor här uppe. Ja, fint. Men lugnt du pratar. Nej. Ja. Inte du arg på mig egentligen? Nej.
Nu har stegen blivit förstörd som vi sprängde. Oj då. Skulle jag följa med dig eller vad? Ja, upp. Mm-hmm. Vi måste ju upp. Ja, på tak. Mm-hmm. Eller vänta, det finns en annan väg på taket. Mm-hmm. Vet du vad, balkongen? Ja, ja. Jag kom dit. Slå mig lite grann. Jag fixar. En ko. Och det är... Nej, men igen. Jaha, du var tränade, William. Men vart är du, Rolf? Här. Ja då. Ja, ja, ja. Slå mig lite grann. Varför då? Ja, men slå mig bara lite. Varför? Ja, men jag ska få ner till visst mycket hjärtan. Ännu mer. Ja, fort. Vänta, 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 vänta. Jennifer? Mm. Hallå? Ja, du försvann för mig. Ja, du med. Ja. Kan du slå mig? Jag fortsätter, jag har fortfarande följt hjärta. Tappar man inte hunger här eller vad är det? Jag ville bara vara snäll, okej? Okay? Ja, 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 jag vet det. Jag ville att det skulle gå fortare. Ja, men... Det är okej, det var typ det som skulle hända ändå. Jag tänkte få lite hjärtan, så tänkte jag hoppa ner för hustaken. Mm. Ja, men jag är tråkig. Nej. Jo, jag har tråkigt. Nej, ja, men du är inte tråkig. När jag går in och ur, jo. Nej. När jag dödar dig. Nej. Men. Om jag är jobbig, då är det tråkigt.